Ja, så ble klokkan 6. Ikke at jeg om ødelen hjertelig velkommen, og særlig til tikkum politikere som vi da bjøa til tjekk, fund at han har framløvner. Tog at enda malet vi har vært her i dag, det er at gjøre endan av bojekøen. Oktober er at jeg hadde tilvidende måneder, og nå flere år så har vi haft imiske evner av mal. Og i år er det så, har vi kallet det for 1024 standa og bojekø til psykiatri og kvætre gjøre. Og vi ønsker at i kveld skulle vi legge fram til avbjørnger som standast av, sånn lenge bojekøen, og at vi kanskje at det er en egg som ikke har finnet utgreining i førjen. Og vi kommer å høre spennende spilte noe gransking fra Toren Åsa, som omslekter PhD-lesende om tuttleggene ADHD og autisme, kjøpet noen ungene i førjen og tar fylkesjuker. Og så kommer Tormod Stora, som er leiende i velakene, kommer at lyse støvende av psykiatriske deplen, og kanskje jeg sender inn at det er avlengar som det er følelsene som stander på uke å hava. Og så får vi det hava en stottansteg, og så at han kommer okkara egna Eibret Kjaldrastein, som hever nevntarlimer og i ADHD-fellan i nokre år, at holeie omkost at hava ADHD. Og så klokkan cirka 20:25 så kommer Ingolf S. Olsen at leia av politiska tjekk. Og skal eisen ikke at noen timer som fylger vi strøymenneskene. Hjertelig velkommen. Hettar altså øyla negva okkara tiltøkken, så vera det strømt, og så vera det gøymt i okkara vidarnarsavne av adhd.fo. Jeg husker jeg greier at lydsynte fra ADHD-fellene. Det var stående som en BD-dampfella i 95, og så datt han i 4. Og i 2009 ble det enderstående. Og det er en av tunga byrjan. Og i 2009 var det ikke sånne glimer. Men at han har det, så kommer det fokus av ADHD. Vi halte at det var øyla negg folk som tog sammen og begynte at arbeide fire at det, og eisene særlig de som var innenfor psykiatriske D-planer, men eisene ånder som vi kallar for sånne enklere kringførger som virkelig begynte at arbeide og fremme arbeide ved ADHD. Og det gjør det så at tilvidet ble øyla størst, og så igjen ja, vi kunne sånn at akkurat limatallet, og det er over 800 limer, kjaldende limer. Og at det fellet er et av 40 limafellene mekt, og vi er så heppen at noen år har finnet penger fra Almanaranen. Det er særlig til det som heter vedleng, at det er vedleng, og til sammen ved autismefellene. Og her er middelen en 20 som venter seg til vedleggelsen hver veke. Og det er løtt mal, men det er handlende en ordentlig tungt mal. Og det er faktisk byrja om alt. Så det er ordentlig godt at vi tar det. Og så har vi vi heppene finnet penger fra Rynkeby. Det er Anna Are og Rea. Og så ser han det, har vi nekva limer, så får vi rettelig fitta penger i limerkjalt. Og det gjør så at vi kunne kjøpe 4 rettelig nekva tiltøk. Men det aller viktigaste er, og jeg vil holde videre at det er vedleggen. Det er videre bare at gjøre folk vi at det er å ta avværende mer kunne vi hva for det kunne noe at det slipper. Så vi tar alltid en slags oppbærende rolle i førjen. Vi får ofte inn i mål og vedleie eisne hvordan det kan gjøres bedre, og det er alt vi på. Det er alt vilja gjøre noe det beste. Og så har vi kjøljopperbøkker, og i fjør hadde vi med nekva lovtekere, og det er utrolig godt. Og det har vi da fram vi.
Og så har vi utbyggt årsfragrengt, og vi har holdt at det tydninger mye at onker stedfester og dokumenterer hva det hender innenfor dette øk. Så det gjør vi rett og slett vi. Hun tar litt, her er en 5, det er litt eisen av hjemmesyn. Og så nytt tiltak som at det er vidende faglige fyrløstere, som eisen er strømter og gømter. Det er basert på først vidskifte. Vi får førskere serfrøyngar at sette seg inn i en mål og så legge det fram. Det er om ADD og innlæring, og det er om ADD og mat. Så det er rettelig spennende. Og så når jeg nytt, så gjør vi rådgjøring til dagstående. Og så har vi Lima brøv og Lima kafé, og så er vi det slags værhalt. Og kunne da med eisen vel er at omboa ADD og i arbeidet som hentet, og vi var i heppen, vi var i Badnaverskatlandet, til vi var ordentlig glad for det, og vi ville alltid komme og rådgjøre det politiske valget om det er nækka. Men som sagt, dette er vanlig begynnelsen til enden av byrøyene. Det er ikke fitte som stand av byrøyene. De kan forestille at det er 1024. Det er bøten, det er ung, det er vaks. Og jeg er faktisk ordentlig glad for og stolt av at man for noen år siden avgjør det å legge lister ut. Så jeg heter ikke flott tøl. Håvast det ikke er flott, så er man så mye vaksen at man legger det ut. Jeg har fyllt vel og virkelig vitt dem om alle årene. Og vi først før det sinte nye, men nå er det bare rundjast det, særlig innenfor at det er vaks. Her er 800 som stand i kø. Her til bøtten er 224, men nå hører vi fra Rattland Ekon for eldre til ganske helten som er avvist. Og det er, hvis det er rettelig åheppig, halda vid, det er man for ikke etter til det. Det er negva kanningar gjør der, en i Aalborg, visste til at da man kommer av bøylistan som bad, da har foreldrene haft kjenslig å være vi at et eller annet være i 6 år. Det teker 6 år fra da man husker at her er okkurst til badene kommer på bøylista. Hvis det så skal avvisast og så alt om igjen, men så lunsjer man eikanegg. Pluss at bøykøyen er så ganske ser 2 år. Så det er halda vid det at tydninga miklasa som fel er at vars baljås og hettar, og at vi som samfella teka hånd saman og få listan nyr. Det som er at være avværande eller havande at det er sinter ørvuse enn at feila imska ærar sjukur. Tog at det er øyla nekva ansøkner og det er utrolig nek fordomar. Og jeg som forelder i 2016 følte det øyla nek. Jeg halte vidt forelder gynnskje og kråkeier fram om hjørner og tar til ikke at ta sunta. Tog det var øyla nek fordomar om at det var okkara foreldra oppæling, okkara foreldra evner som feilei. Men tar man så styrkest, man får en fellesskap, og ser og får til vidane som man får, og vi stinner ut i vidane, ja, men så gjør det nok. Det gjør at man styrkest, og man virkelig sier, altså, nå har vi ferdig etter, nå synes jeg hvordan det hjelper min om badene, jeg får et til stedfest og får hjelp, og kan leve et ganske vanligt liv. Jeg mener, det er ikke noe man skal ta om, det er noe man skal få ut og fortelle ødlån, og så kan man arbeide hardt for det. Og vi kjenner ødlån her. Det er ikke, for jeg tror nøkken er at han fordom noen som er, ja, at det er stempel, eller en gava. Du måste ikke stempla badne at gjøre det en psykiatriska diagnose til øyelig kjent, det vet av det. Men her som granskningen sier, og vi som har livet, vi vet det, at tullja ugranninger av bød og folk vi uibørna at det klarer seg lyk av oss som ånder, målt opp av luskask. Og til det kommer til helse, inntrykk og liv i alt. Vi hører
limersia, öll som kommer ut och fortälja sina söva till som att få en nödjan föringar där. Och så är det att jag får fick det 24. Hur jag liv så kunna vara. Och det som lever vi att det och vi som är avvärande, vi talar inte till exempel, vi talar att det är en gav. Utan hever ölt. Och det är mycket skickligare rabattene vi har gjort en diagnos. Det är uppehållt. Men rätt är att diagnosen fyrbyrger, fylgesjuk, och därför är vi där när jag får stafestet det. Och det är helt fantastiskt att vi som att det är fel nu ordentligt kunna säga, ja men vi vet att det är inte något som vi säger. Det är inte något som bronker sig. Det blir ganska ut, det blir stafest. Det är helt fantastiskt. Och allt detta bottnar i hos vi som samfällar suttja att det. Att det är en forskning som man fötter vid, og det kan man ikke gjøre noe vid, så må det ta haft hånd om det. Og jeg halte at man skal suttja til 1024 i køyene, det prekva til at vi i førjen ikke tar undras premissen enn. Og det var vanlig at vi til kvöld kunne. At nå brøyta vi huksjon, hukkbord til etter, og så sier vi at han den køyen, hun er reell. Det är folk som har bruk för hjälp. Jag halte själv att det är den största diskriminationen i ojanstövan i förr. Och jag blir ordentligt hörm om det. Faktiskt. Och eisen till att faktiskt det är taggn om det. Vi är nästan det enaste som gör något som råber upp om det. Självt om det ligger allmänt och öllkundfyllt vi. Men det tror jag att det är en malbakgrund. Det har sett 1024. Det har vi inte orskna eller med till det. De har unga rødt. Vi regner ved rødt og ikke og det skal finnes det for at det er en. Ja, foreldre til omsorgene er svitsja til krabben. Eller er det samfunnet som omsorgene er svitsja. Vi sitter utreisende til badna verden, stolskipen, serflokker til på vekkene, fylkesjukker og skreiva og senere hjelp. Det eksploderer. Nå er bare tidlig nøkker til å hjelpe for å vise hvordan det er gjort. Her utreisende til badnaverndar økje. Tøllen kommer fra badnaverndar-stålen, ja. Og i 21 var det 24 millioner. I 22 var det 45, men i 23, 24 er det 91 og 100 og nesten 5 millioner. Så til øyne ikke penger. Og dette her er bare tog at alt orsakast ikke at det er, men alt det som arbeider vid sin øsjon, de vet at nekva av det er. For man inn og fyrbyrger, så kan du lakka hese tøl. For inn av fyrbyrger. Og bare Lutsundratræta er her, Badnavernd, det er fra Futjarlåne, tølen i eisen i hakka, 20 millioner, og så er det Badnaverndar stånar, ja, er det 3-4 millioner. Så det er et øke som kostar øyelig negv i hinnon endan, tar man ikke til hånd om det. Og så er det her, at jeg stekker dette vidt at det er så relevant, men bare nå så er det fokus på at det er vi heilevar, at jeg hadde heilevar vært sånn misnytter, og bare sier at man vet at det kan skrive holdt 7% av misnytteren har overgjort, at det er så hvis du slipper undan misnøysle, så skal du fyrbyrge, så skal du sette det røtte vidtjørene så tullige som gjør det. Og flere avtøk helt der atlandet, som ble gjort noen år siden, tok støye i ADHD, og det har vært ordentlig glad for det, men man er jo størst. Og nummer 38 her kan ha stittan av bøylista til ugrønne av ADHD vidtjør. At det ble nevnt ui her øyelig ofte, tog man vet til en stor årsøk til misnøysel. Så at fyrbyrja til er at tekka hånd om bøylistan og få det røtte vidtjørene. Og så må jeg lukka nevne at man tar oss nek om at lakna utskriva hele var som vi misnøyt. Vi vet eisen, og det var omkant du sagt at det er rettelig nek for hele var som vi funnet som er utskriva utenland. Det er så nevnt at innflyta hele var til at det vil ikke fengt. Hundar lukta det ikke og alt det der. Så lukka få til vi. Ja, folk vet at det er sånn arbeidsskrev, det vet jeg. Men så vet jeg at eisene er at de brenner ut.
Jag har fyllt vid 4 pensionstöln och nu i nekvar. Nu det kommer upp på 2005 folk som är oarbeidsför. Och det är en nekv för ungen alder. 206 och 406 för. Och man kan slett ta oss om att det är folk vi hade det. Men bara vi gjør det at vi spurte okkara limer noen ting og spurte om hvordan det arbeidet. Her var det 8 av 9 som ikke arbeidet fotlatt. Og flere av dem var i omkring av oss. 4 pensjonist, et la i omkring arbeidsbygging eller tillige starv. Så, men det som vi ikke vet, det er at det som er lengt til arbeidsløs og at det som er under radaren. Man skal ikke trykke bare at vi vil ha et arbeidsløse som er 0,1 landa, altså ha et arbeid og ha det godt. Her er ordentlig, men ønsken vet det. Og jeg kan også si om etter, men må være hva, av forskerne at det er for nekvar, så vet jeg at folk vet at det, og det er nekvar hos folk nå. Og det er en oppløp gransking av Skatland. Det var helt fantastisk affære granskes ned. Ja, det er så utdragsende til å kjenne dit. Okkara limer har eisne drømmer. Man hører ofte folk vi så ganske avbjørg. Ja, men det er tøymisk arbeid, det er doven, det er alt dette. Vi spyrer okkara limer, alt vil jeg ha et ganske vanligt liv. Det vil jeg ha orska, det vil jeg ha kjølbjørnsliv som tilbyr. Så, hatt det vært her. Så får jeg vite at bjøa Torun. Ja. Takk. Godt kvöld og stort litt av suttja som ung. Jeg er Torun Åsa og jeg er sjukerøkterfrøyngur og så er jeg lyst samfunnsfrøye av Roskilde Universitet og ble livet 2012. Og løtene starvist er av Fråskaversiteten av deltene for helse og sjukerøktervisende. Her starvist her det siste 8 årene og gjør seg gransking av Skatlandene. Og årene arbeider knapt 9 år i psykiatriene. Og det første årene vi barn- og ungdomspsykiatri og økepsykiatri og siden i vaksenpsykiatrien som leier sjukerøkterfrøyngur. Vi lærte av begge vaksenpsykiatri og barnepsykiatri. Granskingen som handler om ølpøt, vi neurologisk sjukon, eller løyengon, og i førjon, og til begge medisinskar og barnepsykiatriske sjuker, og i dag skal det handle om autisme og ADHD, og fylkesjukene til bøtnen og ungen i førjon, og til en landsfevnende skroarkanning, en registerkanning, fra 2000 bøtnen født fra 2004 til 2022. Hetta er samstarv mellom Fråskaversiteten Føroya, Sjukhusverket og Almannaverket. Og rithøvendene at skjert mer Magne Mohr, professor og modellærer, Lovise Hulborg Lundstrøm, som barnepsykiater og granskere, og har arbeidet i Føroya i mange år. Ann-Sofia Veie, associated professor, Maren Strøm, min vedleiere og eisne associated professor. Jeg har alltid eide lekter i førskolen, men ikke for nærmere nærmere, og Maria Skålum Pedersen, eisne professor. Ta og henta kanningen skal ettermedast av granskaren utenlanda, og vi har valgt et europeisk tøyerit som har leser i Ødlund Europa, og der første kanningene godtikner, og det vil de ha kunne gjøre når mer djuptgående analyser eller greininger, så der kom jeg til. Så det må søkes vi 4 varene nøkker av tølene. Da hun kommer ut, så hun god tid.
Først, hva ADHD og autisme for som at vise lattelig omsetter enskån. Kompleksiteten av ADHD og autisme. ADHD stands for Attention Deficit Hyperactivity Disorder og en neuroutviklingsstøve og mest fravigende menning av heilan og nervelagsskivan. Og eiken et trobeleikar vi oppmerksemnen, ivervirkende eller hyperaktiviteter og bralunde, impulsivitet. Autisme spektrum disorder eisne neuroutviklingsstøve og mest fravigende menning av heilan og nervelagsskibanen, som eitkjent av fravigon og sosialen samskifte og samvær og avmarskande og endurtakande atføramønster, særlig avhåmal og sansene vikvam, etter at det kunne være iver styrste til dømes vi horn og lukt. Men hvordan avvirker ADHD og autisme badne? ADHD og autisme gjør verst vi ser langt i baddomnen, til nægge man fødte vi, og hever avvirskan av daglige virkesførleikar, læring og sosial samspil. Til kognitiv og atførerlig og eitkjenning kunne være ekvile imisk mittlen einstaklingar, og hese kunne brøytas i vi tog. Og tog ekvile viktig å få en utgreining som jeg vil ta oss om i dag, hva just tøyne baltene eller tøyne unga har tørv av, og at de vil ha fyllt opp til at eitkjenning kunne brøytas i vi tog, vi fyllt av vi. Bøtten og ung vi ADHD og autisme vant for å få skoletrobeleikar, viser gransking, sosiale avbjørngar, helsetrobeleikar, og mer utsett for åhappen enn andre bøtt. Og lukket oss sørste økt vitan innan ADHD og autisme, at det en økt vitan innenfor begge salerlige, sosiale og biomedisinske paradigme, altså hjelpen til disse bøttene, og det finnes god hjelp i det. Og granskingen særlig økt innenfor det sørste 30 årene, og det begge månedlig stedfesting, utgreining og hjelp av timon og rakt og heva tørv og hjelp. Og tog det så viktig å få tjoartøl, førestøl, hvordan jeg folk til ung bøtten og ung har vi til førjon, og det for jeg kunne sette rett inn. Tog vi rødt og hjelpene kan en ståle her som bøtten til et godt og virkelig lukka som åndebøtt. Da må vi strempe fram imot. At taler økt seneste årene mer grunn av økt oppmerksomhet, begge faglig vitan, og eisende vitan mellom folk, at folk søker seg hjelp i det. Bedre screeningar anpå, hakre hjertan til helseverste, til helsetjenestene, enn en øking i genetikke og omkvarvesfaktoren. Hvordan har vi så lyst ADHD og autisme og granskingene? Vi har lyst diagnoskoden ut fra ICD-10, som ut fra World Health Organization, som en valid, eller som lyser vel begge autisme og ADHD, og eisende fylkesjukene eisende lyster ut fra HESON diagnosesystem. Men hvordan bøtt lovtåket så i kanningen? 470 bøtt og ung låg og krøvende for autisme og et ADHD i førjon fra 4 til 22 og vi i hese granskingen. 202 først bøtten hadde autisme, 104 drønner og 102 jenter. 204 først bøtten hadde ADHD og 105 drønner og 94 jenter. 6 først bøtten hadde begge autisme og ADHD. Så det eisne utsett for at hava begge boar hese brekjene av Sporsbjørg og eisne autismefellag, det gjerne kallet av brek. Så hvis jeg sier sjuk og brek, så sier det senter først om anna, men det er veldig viktig for inklusjon at vi eisne som fagfolk bruker det heitene som folk gjerne vil kjenne seg etter. Og hvordan finner vi disse bøttene? Vi kan ikke, vi finner dem fra helseversjonen fra
journalskipan, eller talgild og helseskipan TAS, og fra som har vært 555 bøtt uttidgen, og fra Almanna Versnum, som hentet i 436 bøtt ut ur tarra register. Og til sammen slog 490 bøtt kriteriene for autisme og ADHD, så noe var skjold derfra, med til annet tog de hadde learning disability, altså læringstrobeleikar og intellektuelle trobeleikar, og et eller tics, et eller andre ting, så de ble solgt derfra, omframt at noe var under utgrøyning, og det var bare de bøttene som var skrasett vi autisme og ADHD, som lå og krøvende av være vi. Men vi skulle sitte her, at vi har gode journalskipaner i førjen, for det har 490 bøtt i helseversjonen og 430 bøtten i allmannaversjonen. Så det er et godt skrasettingssystem. Og det sier eisen om at de har tørva allmannaversjonen. 430 bøtt i registeren til allmannaversjonen som har tørv mer og minne av sosiale hjelp. For å bo her. Så leit. Men hva så tøytleikjen vi ADHD og autisme til bøttene ungene førjen? Tøytleikjen vi autisme til bøttene 2,6%, og til bøttene i 5 til 8 år alt nå, til det yngste var 5 år, og i okkara kanning. Og tøytleikjen med drønge var mer, han var 3,4%, i mån til jenter 2,0%. Tøytleikjen av ADHD, så bøttene og ungen 6 til 18 år, til det yngste bøttene var 6 år i kanningene, og det samme var 2,0%. Og tøytleikjen etter her hakre med drønge 3,8%, og jenter 2%. Men hit har vi etter autisme og ADHD i Norra London, så tøytleikjen innenfor autisme mellom 2,4 til 3,5%, og fører litt av 2,6, og det nødvendig danske kanningene sier 3%. Og tøytleikjen av ADHD i Norra London, Europa og USA ligger mellom 5,6, særlig Norra London og Europa, og 8% i USA. Og vi ligger så lagre, særlig imot til ADHD, men hittar vi mer, hvis vi greiner av tølene, så sørger vi at vi har sammenlagt 2,9%, men uten yngre Arnon, uten yngre bølgen har vi fra 6 til 11 år, vi ADHD bare 1,1%. Men eldre det blir 12 til 18 år, så ligger tallet oppe av 4,5%. Da det blitt diagnostiseret, tror at vi kommer alltid til det, at vi sein i førjen at diagnosera hese bredjen eller hese sjukene sammenlukna vi okra grannaland og Europa og USA. Så, og eisen innenfor autisme, sammenlagt 2,6%, men den yngre Arnon 1,5%, og i den eldre argensjonen så det 3,0%. Og vi sier at tulja hjelp ordentlig viktig for bøtten og ung ved autisme og ADHD, og man sier helst er en skolealder at de vel har finnet gode hjelp, så at de kunne ingenga jambjøs ved ånder i skolen og få til læring og sosiale og kognitive menneskene som så tydninger mildt. Og så har vi eisene en 2 år lenger bojelista i Baden ungdomspsykiatrien, og i 1. desember i 2022 var det 140 bøtt. Vi ADHD alt noen 4 til 18 år, og vi bojer etter ADHD-utgrønning, og så bojer hjelp. Til 1,6% av øtlom badnatallene førjen, så leter vi da at 2,9% noen som stedfest vi ADHD, så leter vi opp av 4,5%, og narskast okkara granna London og Italia.
Det var 46 bød som bor i alderen 3 til 18 år etter autismeutgreining, og til 0,4% av ødlom badnatalen i førjon, og pluss av vi tar vi 2,6, så ligger vi eisen opp at 3,1% og i mån til okkara Granaland og Danmark som har 3% av nødjast tølen, i mån til autisme 3%. Og da merker bare at ut av 3% er 3 bød, og da 100 som finner autisme. Og ta badne og boja i stidst, og hei boja stidst av bojelesen hei boja og i tjeimannar, og ta badne og hei boja langst etter hjelp, hei boja og i 3 år. Og nå kommer vi til stedfesting av autisme, og det er viktig å si at bojelister skulle alltid tages ved 4 varene en diagnose, en utgreining, en stedfesting kan bli avvist, og hun kan bli akkurat annet, men som vi hører, så vil bojelistene ekkelig vel, kanneier og faglige mekter, så ønsker til å komme ikke til bøtene, ja, de bøtene som stand av bojelisten har gjort, man har rønt alt annet, og sikkert kikket til å få en utgreining og mulig å få ADHD og autisme. När vi det att autism och ADHD stadfäst så bötten ungen i förjon ju inte får stadfäst autism tar det 12,6 år i meal. Och gente vi ADHD tar får stadfäst ADHD tar det 11,9 år. Strängen får stadfäst att inte för men inte nå till ja tar det 9,5 år och vid autisme og i mån til ADHD tar det 2,8 år. Og i London, i Norra London, Europa og USA, tar medialalderen vid stedfesting autisme om 5 år, og vid ADHD 8 til 9 år. Og i London som vi kanskje halte synte mer konservativ, England og Frankrike, her stedfestet de ADHD før enn vi gjør i førjen. Og her skjøtter vi talvene, alt skal råknes ut, og her skjøtter vi at hvis man tenker begge jenter og drønner samlet for autisme, så er medialalderen 2,6 år, og i mån til ADHD 11,2 år. Så det for sein utgreining, og ta utgreining det er viktig å finne hva det som bøtten feiler, og hva for hjelp det som skulle ha. Og jenter får 3,2 år siden stedfest autisme og i mån til drøngene. Og i mån til ADHD så får jenter stedfest 1,2 år siden enn drøngene, men bare litt bare jenter og drøngene litt og en høvun alders ara. Ja, en høvun alder. Hette så der diagnosene som professorene ville at vi skulle gjøre, men det er alltid således ute i førjen at vi har så øyelig høen medialder, 4 stedfest autisme og ADHD. Nei, det er det ikke. Det første årene, men vi så ikke at det første årene kanskje ikke så øyelig etterfølgende. Da begynner vi journalskipene til oss. Men kanskje fra 15 og 16 ta så ikke vi at flere bøtt kom inn i skipene, og ta hevel medialalderen 4 autisme lige ned i 8-9 år, og i 22 la han at 13,4 år i medial, ta bøttene finnes stedfest autisme, og da ser man imot til ADHD at det hever lige lagre enn det gjør i enden av 22, 13,2 år det ta imot til 16, ta det 20,2 år, ta det for stedfest ADHD. Og vi så ikke en økning og ja, til dømes fra 16, her var 21 bøtt, stedfest vi autisme, og i 22 tror jeg
Och hvis man prøver å räkna runt, hvis vi säger 3%, så är det cirka en 35 bød og for en argen, nå varierer argen kring eisene, så til et eller størst arbeid som vi gjør, det var noen av psykiatrien i det, eisene i mån til ADHD, at i Ajan var 26 utgreinere og 44 og 22, til 4 bød nå om vikene. Så det er et økte virksomme, men tar flere utgreiningene ut der, kunne suttjas og ljøse av at vi har utgreina relativt få i mån til folketallet, 2,6% og 3% som samlet tutleiken i mån til badna folketallet ved autisme og ADHD. Og hittar vi så etter en ørengrafe, så suttjar vi fra 12 til 12-14 og hessen stappen til venstre gossenegg bøtt ved utgreina, ja, det blir nesten halvtrus, eller i halvtrus utgreina for autisme og sin lagre mot ADHD. Og hesemennene så ikke vi mye av altrene. Så han har vært støvut veksende de sørste årene. Grunden av dette her ettersleipet som vi har i mån til at stedfeste autisme og ADHD i følgen. Og dette var så der nødt til analysen vi da gjør, som det vil gjøre, hvordan ser det ut i vi tog, så det ikke er en løtemynda. Og det er interessant. Og hvis vi sier at jeg tar de første stappene, så sier vi at ADHD til jenten og ADHD til dronjen. Og immun til når de får stedfest ADHD og autisme eller diagnosene. Og vi ønsker til hjelp, god hjelp, at det er i de blåve kategorien. Men hun ikke nekva suttja og i hessen her talven men hittar vi etter, hvis vi tar jentene og dronjen vi ADHD, så her var vi før haft funnet det før og stedfest det før og kunne hjelpe dem om før. Det reia og det grønne, og vi må helst omgänga at vi først sier at at det blir stedfest til at det i sånn lilla farveie prosenten og at det 6-20 år. Da er det liv i grunnskolen og fremmestalt nesten. Så hette gången, og samme gången fast imot autisme, kanskje sin det verre ved autisme og særlig til jenten, at det blir relativt sent utgrønner at det 16-20 år. Men eisene drønner blir settende utgrønner enn før. Så vi har en oppgave i førjen å få medelaltre nye for å stedfeste autisme og ADHD, for å gjøre dem bedre så utlettende for en god liv og Bjørnbjøs vi ånder her. Nå kommer det sørste, helsetrobleger, fylkessyke til bøtten og unge ved autisme og ADHD i førjen. At han om 202 forsbøtten ved autisme hadde 100 fylkessyke. Og til 33,8% av øtlom bøtten ved autisme i førjen av alle bøttene og hørstene til oss. Og av 204 bøtten ved ADHD hadde 206 fylkessyke. Det 42,90% av øtlom bøtten ved ADHD. De mest vanliga fylkessyken var at bøttene hadde begge stedfest autisme og ADHD som var 30,5%. Søvntrobleger, altså sleeping disorder, var 31,3% innenfor ADHD og 20,6% innenfor autisme. Og søvnen så utrolig tydninga mye for å legende prosess, begge kroppslige og mentale. Og trobeleggene vi har lært hadde 25,4% innenfor ADHD og 12,4% innenfor autisme. At intelligensen var nysett var lagret til 6% innenfor ADHD og 12,4% innenfor autisme.
Engels var 6,4% innan ADHD og 5,6% innan autism. Tunglinde var 6,3% innan ADHD og 8,2% innan autism. Og ta det hese, vi vet at den primærgeiren, privatpraktiserende, eisne vidkjøra bøten og ung ved Engels og tunglinde. Hette de som registreret i badnadspsykiatrien. Så tallet ganske vel hakker. Salarsjuke som kommer strongt, et eller tingt. Badnadspsykiatere kaller det for belastningsreaksjon. Til at bøten ikke har finnet hjelp for at det simpelthen belastningen at de ikke får rødt hjelpene, at så det utsett for mellom annet tunglende depresjon, angst, kjølskian og etingarola. Og vi så en tydelig mån av middelalderen til bøtten som var straffet ved autisme og ADHD og salarsjuken, og timon som var straffet ved ADHD og autisme fyrre og ikke hadde disse salarsjuken. Og middelalderen for diagnose for bøtten ved autisme og tunglende var 15 år. Sammen bor vi teipen uten disse belastningssalarsjukene, her middelalderen var 0,6 år. Og det samme gjør seg alt innenfor autisme, men middelalder for diagnose for bøtten ved ADHD, ved tunglende til depresjon var 13,1 år. Sammen bor vi middelalder for teipen uten salarsjuke, som var 2,3 år. Samma minstre som innenfor tunglende såst eisen vi vidtjente Engels, kjølskia og etingarola. Og kjølskia i det som fører noen samarbeidsgransking og sirkunnen innenfor badnadspsykiatri og badnadspsykiater som til var selvmordsrønter, at bøtt komme inn for regulere selvmordsrønter og misbruk. Begge rusevne og rustrekka misbruk. Og etingarløy begge anoreksi og obesity, altså iverfite og anoreksi. Og hit har vi etter tølen her, så de som unga strong kommer til teva, våre eller de var straffes ved autisme, da de var 0,6 år. Og ta det henne kommer til vi, altså svøvneren og learning disability og tics og andre, men det ikke så belastningsreaksjoner som vi egentlig påfører dem. Så vi ikke hjelper dem å føre. Så og imot til depresjon var middelalder 15 år, da de fikk stedfest autisme, imot de som ikke var belastnings, så belastet de fikk det stedfest, da de var 0,6 år. Det samme gjør galdan innenfor Engels, sinde lagre, de var 13,8 år, da de fikk stedfest autisme, imot til de som ikke hadde disse belastningssalarsjukene, som var 0,6 og kjølskeie, de var 14,9 år, da de fikk stedfest autisme, imot til de som ikke hadde misbruk eller et prøvd selvmord. De fikk stedfest autisme, da de var 0,6 år. Og etingar Ola eisne 14,6 år, nesten 15 år, og de fikk stedfest autisme, imot til de som ikke hadde etingar Ola, og her her strongt salarsjukene 0,6 år. Det samme gjør galtende innenfor ADHD. Her var 230 bøtten og ung som ikke hadde disse strongt belastende salarsjukene, og de ble mye stedfest ved ADHD, da de var 20,3 år. Men de bøttene som hadde depresjon ble stedfest da de var 13,1 år, og de ene 2 bøttene som hadde angst ble stedfest eisne settene 12,3 år, imot til 20,3 år, 2 år settene, og de ved kjølskia, de 8, de hadde blitt stedfest da de var 13,4 år, imot til 20,3 år,
og som leis eisne etingar Ola de var nesten 12 år da de fikk stafest at de hadde immun til de som ikke hadde belastningssalarsjuker. Hette det nassusta. Hvis vi hittar etter mye alt for diagnosering jenter og dronjer ved autisme og ADHD vi utan salarsjuke, så sørger vi i kassan langs til venstre at her var 71 jenter som ikke hadde belastningssalarsjuke. Men 31 vi hadde der, og her sørger vi den tydelig mån ut den neste stappen, at de som ikke hadde belastningssalarsjuke var 20,9 år i mye, så de fikk stafest autisme, og imot til de som hadde disse belastningsreaksjoner og salarsjukene, svære salarsjukene, var 15 år i mye, så de ble stafest ved autisme. Til drøngene så vi den samme tendensen at her er eisne yngre ta det for stafest autisme og imot ta det ikke har salarsjuk. 136 drønger hadde ikke salarsjuke og ta ble stafest eller belastningssalarsjuk og ta ble stafest ved autisme ta det var med 8,6 år og imot til tar fyrstan som hadde belastningssalarsjuke ta var for stafester ta det var 12,3 år. Som så jag vet lukka som i mot autisme så jag vet eisne kurvorna den samma tendensen innanfor ADHD og bød. De som nødde trus av jenten som ikke hadde strongt belastet igjen salarsjuke, de var stafest at de var 2,8 år mye, imot til 25 som var stafest der vi salarsjuke var 13,1 år til at her finnes stafest ADHD-diagnosen. Drøngene 141 hadde ikke belastningssalarsjuke og de var stafester vi ADHD da det var 20,1 år mye, og drøngene vi svære salarsjuke som var 19 i tallet, de var stafester symptomer 8 år siden enn de som ikke hadde strongt belastet salarsjuke, da det var 11,4 år mye. Så jentene man kan se sammen om at jentene var særlig utsatt for salarsjuke sammen bor vi drøngene. Det var også sett med stafester ved autisme og ADHD, hvis vi minnes etter til talvene fra før, at mot autisme var det stafester 3,2 år, sett nye drøngene mot autisme og ADHD 1,2 år siden. Og av de 102 jentene og jeg hadde finnet stafest autisme, hadde 31 jenter, altså 30,4% av badna kohorstøyne er salarsjuk. Sammen bor vi drøngene til fyrstan, som er 6,8 av de 104 drøngene ved autisme. Og det samme gjør seg galdende innenfor at nå skal jeg vel jo. Kan jeg si etter her? Ja. Samma hot var 25 jenter, 60,6% av de 54 jentene vi alltid hadde skrasetta vi salarsjuke. Samman bor vi 19 drønger, 20% av de 105 drøngene vi alltid hadde. Gode føringer, gode politikere, gjør badnapsykiatrien der nøye ressursene så de får arbeid. Det krever 12 årsverk, 5 millioner, så får vi gjort ødlån, ikke bare de 500 bøttene og unge som er i Kiban i det, men også de 240 som stand og bor. Det er utrolig viktig at de får rett til hjelpene, at de blir utgrønnet og får rett til hjelpene, til hun finnes det der. Så leser hese bøttene kunne få et godt og virkelig som et ånder, og vi spærer det for belastningssalarsjoken, som er så inngruppende i livet og tjabatten og familien. Takk for.
Ja, tusen takk for Torun. Vi sitter inne ved øyla nekkons spurningen, men vi får ikke at sette at her hesa fer. Ta mot eia til en ærefer. Men jeg husker lykke spørre at i greinene som var i sosialen og han nevnte at vi hvordan man kunne fenke det tulja. Det var vi at jeg stod bare tenker det sier. Du kan godt søtja kjenne for at du har det helt nere i 2 år alder eisne innenfor autisme enn nere i 16 måneder og ganske før. Og det krever så at man kjer några screeningar innanfor beidrivna og neurologi. Og ja, det kunne vi en måte at vi får helseforebyggende inn, så vi kunne fenga det før og hjelpe dem før. Men det krever øyne av barnepsykiatrien og instanser, så hjelpe dem å ha ressurser til å hjelpe dem. Ja, og det var vi, når vi tar så øyne nek i felene. Det vi at man i badnakanning kan ha bøttene, vi pleier å si opp til egna brøttene. Og det ikke en gang lik, det vet jeg det. Opp til egna brøttene kan ha du bøttene vel og vilja, men herfra her opp til, det er det som vi er ikke kommet her til førjen enn at vi tårer til. Man lærte meg å tåre til. Så, men nästa skra så ett spännande ting att träd. Ja. Det var all tölna vi tog så att vi sonker AHR så kunde få det. Ja. Ja. Men nu så till punktet som heter att jag hade vi känningen och tar runt du måste inte fara för långt väck. Kanske onkel har vi gitta men till tog att vi som har arbetsfyrsen här hava og i nekk og mangla det røtte argumentene, og nå føler vi få av det. Så en stor gava ja, fram her beint. Så tog har vi nevnt en avgjørst at Torun skal få at jeg hadde vi kjenningene og i år. Og til for henne er store og tøtninger mikla og avhaldende arbeid er bedre om utgreininger og vidtgjøre muligheter til bøtten innen psykiatri i først. Vi talte til at Torun en samarrenning av det sterkeste innan det bleita fadje, sjukrarøkt, og en fantastisk søve og samfunnsfrøynge vi djupen innlite og i helseverkene og førske samfunnet. Og Torun ved særlig evner av suttje og skilja særstekke sjuklingen 18-4 gjerne, og eisne for eldrene. Og hun sier potensialer i ødle mennesker. Særlig vil jeg ta henne granskingarbeid som hun nå er gongt ved. Og vi vet at Torun var som leier av badnapsykiatrien ser av visken og oppbyggningen av badna- og ungdomspsykiatri. Og som nomslekter så har hun lagt av ståren dette at de 20 røkte frøyngene skulle få innlitt og fætan av foreldreperspektiv. Og det har vi vært simpelthen så glad for. Vi har vært flere for bøyen inn i 20 røkte skolen og greit okkara søve. Det er så viktig å skilja foreldrene. Så det er vi ordentlig takksom for. Vi så når PhD-gransking så brøyde Torun fortsettene for okkar arbeid. Vi får haktøl, kjipre innlitt og det nøye arbeidene, så vi kunne sette innvitt om røtte og avtøkene. Og til gangs for ødel i førjen vi hadde det. Så heter det en sera stor og tøtninger mye gav å få. Tusen takk for det, Torun.
för forskvinnan och ADHD-fällan och nämndene och ADHD-fällan för den här flotta hejer. Det har jag inte vantat att du ringte till mig, så tack för det. Jeg vil eisen ut og høve til at takka min velleier for hjelp på stål, og særlig min familie, min mann og bøtten og sverbøtten for tykkere stål og tålne. Mamma har arbeidet rævlig nek, det sørste årene, for til mamma og søster mine, familie og viner og starsfelleier, for hverandre og nå. Takk for det. Tykkara stål. Og sørst, men ikke minst, vil jeg takke for til Jenna takle bøttene og de unge som har vært dolnet lotigt i kanningsene, begge de som inne i skipene og de som stander av bøyelistene. Tror at tid vi til at gjøre at vi tar finne tjoertøl i førre. Således at vi kunne sette rett inn og hjelpe de bøttene som nå stand og bor i kø, og de som kom. Takk for det. Ja, fantastisk. Nastor Tormod Stora. Leiande iverlakne av psykiatriska deplen, og han kommer, ja, vi har sett noen spørningen, hvordan vil ressursene brukt der, og hver avlegger har vi bojetøyen for de som bojer. Så gjør så vel, Tormod. Jeg tenner omkring mikrofonen, er det tenner nå? Jeg kan nå, yes. Så la jeg sitte her, ja, til lukke Tormod, for det her. Jeg har vært leier til Tormod, da hun arbeidet i badnepsykiatrien. Vi var eisen leier sammen til psykiatriske deplen og greier. Jeg er en av dem som har engasjeret via seg store tølene som er det. Det er således at badnepsykiatrien nå ikke ligger under psykiatriske deplen, så det gjør den før, men det gjør den omorganisering for den bransjen som nå ligger et annet sted. Men de 800 som stand på bøyelista til utgreining av psykiatriske deplen er vaksenfolk. Og det er så folk som ikke er utgreinet til det var bøtt. At det er jo en tilstand som oppstender til man er bøtt. Det har vi til mye et menninger og læ, så at man ser til rent diagnostisk skal man ha sett tekjen til det er det er 12. Så skal man kunne stedfeste det. Så alle sier 800 pluss de flere hundra som er utgreinet som vaksen, det er de som ikke er utgreinet som bøtt. Og det som er ohøpet vi tog, det synes jeg det er kanningen her, at selv da det er bøtten, eller da det blir ung, så får det noen trobeleggere, som angst, depresjon, kjølskea og sånne ting, nok så kjøtt, hvis det har vært det og ikke er utgreinet. Da det så får lov til å leve et langere liv, så begynner det å få noen trobeleggere eisene, hvis det ikke er utgreinet. Og det er så angst, depresjon, det kan være OCD, og det kan være kjølskei, og det kan være EU-forbruk av alkohol eller øren stoffen, som vi synes nok snakk. Pluss at når vi tar etfer kan bli trobel, og til det gamle tølene som sier at nekken kan det gå, særlig ærestand fra vi tar unger her, kommer det ut i kriminalitet, eller loverbrått, og i fersle og ærestand som er problematisk. Så på tallmaten er områdene der man får utgreiene det kjøtt. For rent samfunnslige, hvis vi skulle hitte opp på sikt, så er det aller viktigste som så, til å få utgreiene til bøttene nå, det som stander bøylista, på denne veien, så de ikke kommer opp på hinbøylista, settene. Så det er vel her man ødeformer en innsats. Og nu husker jeg bare til som system eller som samfunn, så er det man sitter første på et bodgjere på en eller annen måte til for å firebyrke at man kommer av boja lunch. Det er jo ikke så at vi tar noe innskje om at disse her voksne folkene skulle boja så lunch. Og nå kom du ved å tuttlegge i Førjun. Vi vet faktisk ikke hvordan tuttlegge det er i Førjun mot lærestanden. Nå finnes det første tølen her fra Tauren.
Og det sier utleggen var cirka 4,5% til lokshort. Og hvis du så råknar fra badnapsykiatrien opp etter, de fleste som avvist til okkara som er 800, ligger mellom 20 og 70 år. Vi har nøkker i 70 som avvist til okkon, og vi har nok ikke nærkende forsen hos denne bøyelistan nå, og omgang i 90 nå. Det vet jeg også. Men nu det jo at, vi tar at definisjonen på at oppfattende av at det er jo at det er et løslengt problem. Du farsta, du er baden, og du blir vi ha det. Men akkurat han oppfattende er forholdsvis nødt. Jeg minns at jeg har sikkert fortalt det for ofte, men første for i min karriere møtte du, det var om det 2000 til et eller annet vakt av kveld. Det som jeg lærte, det var at ADHD, som tar et damp, var nækka som man heier som baden, men tog beter så vokser man fra det. Så hvis det var Adjan, så kvarv det på en eller annen måte til her lei. Og så var problemet løst, og det var lærdommen. Så jeg var vakt her om det 2020, nere i Danmark, Roskilde. Så var jeg vakt av kveld, så kom en unge med inn, han var først i 20 noen, og han hei røntet i løy av seg, og jeg skulle stå seg ved han. Og så presenterer jeg, så sier han, det er så sier han, god dag, du, jeg heter Søren, jeg er voksen dampbarn. Voksen dampbarn, det var ikke noe som fantes, altså. Det var jo noe som voksen fra. Men akkurat om det her måned kom nok sånn av fokus på at det er nok ikke så løs. Da kommer oppfattende av at det er en løslengsjuka. Det er noe som vi har lifespan som det er. Og jeg var i Førjøen i 2002, jeg var en seminar nere om det her, og jeg var i Førjøen i 2002, så hadde vi en tema der, så jeg skal definitivt arbeide i skjer, men jeg var bilen med å komme. Og da har jeg et opplegg som er at jeg det ikke har voksen noe først. Og det var breaking news, et eller annet sted, det var ikke hørt om før, og det snakker om. Og da jeg kom til Førjar i 2005, jeg var cirka 20 år, jeg var 20 år. Da var for så vidt ikke bøyliste for voksen til ADHD. Jeg hadde det var 4 eller 3 eller 4 voksen folk som var vidtje for ADHD. Og så kunne du konkludere at det må ikke skilte bøylisten som voksen. Jeg var så voksen at jeg kom hjem til Førjar, så det var vi genga til. Men vi har jo sett fokus på det på en måte her. Og det som hendte jo et eller annet sted, det ser voksne folk som har imiskere avbjørnger, og altså, jeg vil si vi Bjørg Dam, hun har eisende sin til skiltene at lenger på i listan. Hun forteller øtlen om at det, og folk blir oppmerksom på det, og så får det fætene, kanskje er det eisende en trobladelse som og så får det lagt noen over avvist. Og det har det så vært jo nå det siste nekve årene, og vi har tyverrig haft en bøyliste, nok så høyere, nok så lenge. Men selv om vi tar mer inn, jo mer kommer av bøylisten. Og det gjør det til et eller annet tip point, vi vet bare når det her kommer. Nu kommer vi så prøve å råkne ut, altså. 2044, ja, ok. Fint. Så hvis vi har 800, ja, vi har 600 nærke i okker klinikk, og en 2-3 der etter, så er vi oppe på 1500, så det er 500-600 etter at utgreiene av dem voksne, kanskje sinde mer, jeg vet ikke, men det ligger herom. Så, men sjålvan det er problematisk, vi tar jo, hvis vi faktisk har vært boja, og så hikker man etter, så det som vi har fokus, at man ikke fokus, til det som kallar funksjonsnivå, hva det klarer og hva det ikke klarer, Bjørgen, det er arbeidsmarsjonen, megnet arbeid, og det er noe som har lagt funksjonsnivå, eller lagre funksjonsnivå, men det er eisen nek som har rettelig høgt funksjonsnivå, det er eisen folk som er velfungerende i samfunnet, som har ADHD, men vi hittar ikke så nek, det er ikke høgt så nek etter hva det er strøyast vi, hvordan det er strøyast for å nå det høye funksjonsnivået som det er når vi har. Det kan være at jeg har funnet arbeid og til arbeid lenge det men da det så kommer til hus, så kunne det ikke, så er det totalt utbrent, og det er totalt brakk, og
og til strøy, og til strev, og til engest, og til søvntrobleikar og annet som er, men man kan ha som at de kunne halde et høyt funksjonsnivå, men det bruker bare alle sin orske til det. Vi andre røyner har sindre etter da vi kommer til hus og livet løyve, at han har arbeidstøy heisen. Men det er noe som ikke gjør det til strøyast. Så det er liksom at og hva er det som fokus skal være i fremtiden? Er det funksjonsnivå, eller er det hvordan man ikke strøyer, hvordan vi tar vurderingene i midten, tar videre kjørt, men det er ting som man ikke etter. Og til sånn at det er utgreining, å finne ut om folk hava at det er ikke. Det er det som er utgreiningen. Du får stafest, og så kan man si, yes, du er pura rett, du hever at det er det som er. Og så sier det, hva så? Etter utgreiningen, man kan jo bruke ressurser til det, så sier det, ja, men så er mulig å komme medisinska vidtje til dømes, pluss det man kan gjøre noe ikke-medisinska vidtje, selv vi har brøyta luststil, eller færre terapi, eller så blir klokere på nok sånne ting. Så er det hvis man blir klokere på, jeg er det som det kalles for neurodivergenter, det er om en heil fungerer litt annerledes enn den vanlige heil. Det er det som det snur seg. Og kanskje skal jeg arbeide på en annen måte. Jeg har stor arbeidskapasitet, men jeg skal kanskje arbeide sånn annerledes. Så derfor til arbeid så kan jeg gjøre en rikve på en gang, men jeg også ikke arbeide til lunsj. Men arbeidsmarkedet til åkken er jo primært innrettet av ikke etter hva du gjør til du skal arbeides, men hvordan lunsj du skal arbeides. Du først tøyma penger. Og selv om du er arbeids ikke en skid, så først det samme som tannet som syne av arbeidning. Så du vil lønte etter beyond the man, vera stjärnan till tøyna, og det enda først klokker og så videre rundt og så nekva stjärnan. Her man får løn etter når man stemplar inn og stemplar ut, og ikke etter hva man gjørst. Og det er nok så avhengelsesmessig for folk vi har det. Det er at de kunne kanskje komme her til arbeid, så gjørst det som symeren gjør, og på trutja tøymer, og så ferdig hos. Så er det brukt nek min i orske. Og det viser seg ofte til nek mer, det er kreativ arbeid på en annen måte. Men det er ikke ordentlig plass for det. Og så arbeider så viser det seg som Bjørk snakker om. Det er bare nye sett av tøy, så får det mindre løn, mindre pensjon og alt det tingene. Så det orsker ikke arbeid. Det gjør ganske litt eksempel om det, men det er ikke lønt for det. Da, det er en viktig point eisen. Men det som jeg sier, er at du kommer inn og kommer i vidtjer. Medisinsk vidtjer hjelper ikke øyre enn jeg kom først, men hun kan være sin tro på at tillegge så det som passer akkurat til han einstak. Vi tar sånn at det skal være underskrivet arbeid på andre måten, men det må tillegges. Og det er skrivet tog. Så alt er at vi stedfester at du hever det her, men vi vil også eisende nødt til å ha et system som sier, så skal vi hjelpe til å finne ut det røtte behandlingsene, og hjelpe til å vite om det avbjørn som du hever. Det har vi så, vi tar også gjort en sånn som vi kaller ADHD-klinikken, som primært sjukkerhetsfrøyngar, sosialrådgjøver og psykologer, som arbeider ut for å få tidligere vidtjerne. Og her har vi nå løtende 624 folk i klinikkene, som ikke er ordentlig liv til å kunne fære ut over å fylle våre kommunelagene. Det er ikke så tog til det. Vi kan si det er holdt 200-200 at de kunne kanskje være avsluttet og fære ut kommunelagene nå, kanskje mer, kanskje 300. Men kommunelagene vil gjøre det at det er for besværlig at ta måter, så det er en balansegang. Så vi bruker nok snakke ressurser til å hjelpe som folk til å få en optimal behandling. Det halta vid er godt hos å gjøre det. Det gjørs du ikke alle steder, ikke alle land. Hvis jeg lette en grein fra Danmark for ikke så lenge, så sier at de voksne som blir utgreinet for ADD er cirka 30%, helten i givende at ta medisin 18 og 2 år. Og det er rett at det er vært sånn, så man sier, skulle du så bruke disse ressursene på at hvis det gjør til å ligge 18 og 2 år, da må man si, hva er det her? Men Danmark er først et annet system vi utgreining, som tar et av typisk som er praktiserende psykiater som gjør det, og så først en utgreining, og så først en tværsamtale, tror jeg ganske attende til justering av medisinen, og så var det til. Vi bruker nok så nøye tog til akkurat tannparsten, og må være er helt sikker på at det ikke er 30%,
Världen som är att öliga negativ som kommande vidare som fortsätter vidare. Det är något som görs och vi skiftar medicin och mittelimsting som passar till den enstaka. Men vi är långt fra. Vi behandlar folk på att han bättre att det kommer behandling. Det är inte länge bojut i Danmark till att komma fram till greiningar tyvärr. Men det är att det händer till att paradigmet bröjtes. Det är det som är hänt. Paradigmet bröjtes, du har en tillstand som inte existerar för 5 år sedan. Ikke existerar, det vill säga i systemen existerar den inte, det var det inte. Och så först bara plötsligt 4,5% av folken som har det. Och kanske det större, vi kanske helt det större, till att det är en väldigt arvelig sjuka. Man säger att cirka 40% är en arvelig kapacitet. Så det hvis du hever en vid ADD, hvis du har baden vid ADD, så synes jeg veldig ofte så er et av foreldrene som eisen i ADD. Det så hever badnepsykiatrien sier når så det er eisen en måte som folk kommer til dere. Bøttene kommer til utgang til ADD, og så sier badnepsykiatrien her, jeg har ganske to eisen burde finnes en avvisning til at jeg sutter i runden at du eisen gjør det. Og arveligheten er 40%, så og tar man så atter i fargen er vi jo nok så nærskilt i familie, og det snur som gener og så videre, så kanskje skulle vi lide løsning til hagkre av dem til. Men 4,5 det er nøklund av det samme som i hinnom några. Ja. Jeg må lukke for vatten, kanskje. Så, men det som jo er, altså det som du sier, det er 2 ting. Et er å komme frem til utgreining. Vi tar ångt i just sånn raid, altså sånn utgreining av neggfolk. Og på stått at du er av penger, så da finnes det til at minke om bøyelestene her. Men problematikken ligger sin tror jeg. Hvis jeg får penger til bøyelestene, hva er bøyelestene ned til utgreining og verksette behandling, så mangler jo ressursene til det typisk når vi sørst til åren, og det kunne gjøres nå, typisk november, desember, så får man ikke penger til det. Men så er vi stærfestet. Men det skulle jo behandles at det ser 100 folkene som nu har funnet det og hava det. Og det skal det gjøre i januar, februar, mars, da får jeg unga penger til det. Så jeg har slik penger til å ta det inn i at det er klinikken. Så det enda vi tar, de sier vi har lukket diagnosene, men du kan ikke få behandling for november neste år. Det er jo helst ikke noe mening ut. Så balansegangen til åkken er et eller annet sted nå, at vi altså til kø å komme inn, til vi får mer enn til mer avvisninger enn det som vi klarer å ta. Men vi tar eisen en kø inne til åkken, og i løtene, hvis vi vil ha tølene og sette ned tøle kveld, så stod 133 i kø inne til åkken fra til at det utgreiene til det kunne komme i det klinikken. Så her skal helst ikke ha fornøyd vi tar køen etter, så at vi får flere køer til køen her. Altså. Så det er liksom en balansegang her vi skulle finne det av. Og nå bare tar noen 5 millioner, så til politikerne her. Men det er ikke det store opphattene som skulle til. Det lærer om, hvis jeg fikk 20 millioner, så visste jeg ikke at jeg bruke det til. Jeg har ikke kapasitet, jeg har ikke manpower til det. Vi får helst ikke kjøpt det utenlandet fra alle, det skal jo primært fra Danmark. Det er fullt opp til når han nok har gjort å komme her, det har slik til å komme inn til det. Det har vi da rønt det, og det er ikke helt seg. Men det er at det så vil det bare til utgreining, snapp bom, og hva så. Så har vi rønt det ved sinter, etter vi at opplyse folk om det, og så har vi korset nok snakke undervisning, takk til oss eisen til at vi har haft samlet folk sammen til undervisning. Nå har vi så prøvd å være sinter mer moderne, og vi har funnet ut av heimansynene til sykehusversjonen, har vi lagt ned tekst ut, vi tar tidlig video av de undervisninger, modulene som vi har haft, og altså filmet det og klippet det til, og så har vi gjort en poddvarpsrød om at det har vi eisne finnes folk som har ADD innan å forklare hvordan det er. Så det er en måte som man sier at ikke medisinske parten av vidtjørende er at du skal være eksperter. Du kan klare at det her som sier bingo, ja. Men det som er det finnes sjaldan einfalt å løsne på sin komplekse troblegger. Tyvärr, sjaldan man gjerne vil det. Men det krever et eller annet sted at vi spekler oppbygger noen flere ressurser. Og sånn det så
så Björk är ett mer om att det är tjejla folk bojas lunch. Det är öle tjejla, det är det. Men passar som folk som har ganska boja i 30 år. Eller boja, det är inte boja, det är boja kö 30 år. Men det borde ha varit utgränt. Det är för sent 30 år, för sent utgränt i mulka, det borde. Och några av dem är med att det var inte badna sig att säga ta att en god förklaring på det. Så kommer det på listan till okkon. Och så må jag säga lite så okej, så du bor ju 30 år, det är tjejligt. Men det kan sista stora månaden så bor jag 32 år. Eller, hvis du bor i 40 år, och du så bor jag 42 år, då må vi på en eller annan måte leva vi för att liksom få tydliga systemet. Det är så nämnt jag mer att säga att tjejligt att du som ständer av här. Men da du har haft dette lenge bojeforløpet, så har det avvarsket til et liv på en eller annen måte som ja, så er det at du er i et eller annet sted. Men jeg tykker at det finnes unge ordentlig kjøtt, og løsner kjøtt Bjørkjærne ville at det kommer vi omkring sånn her. Jeg tykker ikke på det. Jeg tykker vi må gjøre det selv, men vi har utbygget vår kapasitet, nærke nå og nærke, altså speklige. Så det är inte stora upphatten här som vi har bruk för det. Men vi akkurat nu är det hinner fasen där vi skulle skära ner. Så det kan ändå vi att boilistan blir större än det tror jag. Så vi tar inte andra ting att göra, inte bara det så det är det. Så jag vet som kan jag dig en mynd av problematiken hur sen är och så vidare. Vi arbeider løsene. Så hender nok ting. Til dem har vi jo bruk for laknån, og nå har vi tubetvis noen flere serlakner i psykiatri. Men så til dem som var, så plutselig så hadde vi nesten unge lakner. Vi hadde 2 lakner i første starve som måtte ha vikarer inn, og så vi har fått det løst. Og så tar man ikke ordentlig gjørst det som vi gjerne vil. Det så man etter å fokusere på att passa vakterna och få man säger inte hänga samman och vi då en sån chatta så det flyter resurserna från det. Jag hoppas Lucas på att vi det är sån det vi det vi höra från Ölja Neckvon och Limon att alltså man får inte gångt vi att lära sig att leva efter att det är utan man finns ju det stäfest och alltså som Neck som arbetar för som här var det ser man så hela mat till tror jag man har ju bindende. Du har inte ta ska man säga att ta binden till att lära det där och ta skall själva en diagnos till och ta skall hela vara till. Men vi vet att det är något privat praktiserande och jag vet att när betalar man för att man kan färra och bli privat utgrannar privat. Det är en gång till lösning för ju. Hvis du säger nej, det håller faktiskt inte. Alltså problematiken är hvis jag för gjort arbete. Jag kan inte huska för gjort arbete privat tjänststörstand i bada. Det var gå för doser som är. Och vi kunde inte alla hinna så gatan vi som är. Alltså jag ska det kunde tjänt fight. Men går skulle så passa det som är sinnessjuk. Och har alla hela troblagen att det är bara så en liten det är mycket farfolk som har det mot allt hit. På tamma 800 folk så ja. Men vi må runt allt efter vi har mer skra. Men tar man två ständer där och ger en gåva till en länka kö. Ja. Ja. Vi då röna hjälpa så att du kan ge oss gåvan när vi är. Ja. Äntligen. Ja, äntligen. Då måste vi ta skall inte öla nog till vuxenpsykiatrierna för att få alltså år ja. Nej. Men nu går det så hinväg att man ska spärra. Ja. Men kvart vill det vara emot det här som du har ut där. Kvart vill så vara heter hjälp hvis du fick näka resurserna till. Ja, alltså att det för resurser jag ska så även finna manpower, alltså jag ska finna folk som kunde göra det. Och en par av min på medicin då till ligger att jag kö in i husen som till och att det är klinik, va? Hvis jag fick hända borster så kunde vi kosta det är inte meningen att sätta folk upp i kö. Och så kunde vi finna några fler folk som arbetade vi själva utgränsen så kunde vi göra nog så kött alltså på tomater men det kunde vi gott utan att alltså det är
Ja, alltså vi arbetar själv vi att få alltså vi kommer ansätta fler sälaknar hoppas vi. Jag kan nu ha det sånt en avbjörn vi att sälaknar poljan så är det skalt ut nästa här. Men ta ber till ja, ta ber till. Men så vi bara ha liksom omkring så loftar så folk inte får nördiga behandling. Nu blir jag tjärsa ganska inte då. Vi får det är möjligt att sätta alla här spurningarna i sätten. Tog att nu är vi kommen till en sera stuttan kaffestek. Det är bara att lukka resa sig upp och så och jag atlar att politikerna kommer bara upp att jag kan klara. Och ja, tusen tack för det, Tormauer. Varsågod. Nej.
Ja, akkurat. Ja, nu atla vi det för gångt efter. Vi tackar för att hända stotta stedgen till där vi ordlar rösk. Vi för nu har bjöa Eibryt Kjaldrastein som pastor av nämnt nu jokkon och hever finns det fest att det kan man att fortälja om själv. Men hon önskar att hinne och nämnt nu kom upp på paddlen samma vi henne så kunde de ta. Att som och att det nämnt nu vara ja, Emma Sappa. Eller kanske Inko Sappa. Tror du? Och han den här. Ja, ja. Och när ska jag göra det? Börja nu. Ja, nu får vi da vis. Ja, och när? Ta hon sig ifrån. Okej, hon ska. Ja. Vad som är för gjort där ensam? Jag ska jobba. Mike ner? Ja. Det är också plan det här. Oxane. Jag tror inte att du kom. Det skulle inte köra upp ta i sida. Ja. Ja. Jag är bäst när sån hemma. No. Ja. Jag heter Eibryt Kjaldrastein og er ikke som hine. Hetta er et citat som jeg gjør meg etter at onkel min flott skriver meg lepa innenfor hvor jeg står ikke som hine bøttene. At jeg hadde følge å skrive at stortlig Eibryt kommer at hula ja om avløyingerne og senere diagnostisering. Så tog må jeg for å røyne være stortlig. Og selv ironi, det mangler ikke. Tog et eller annet sted så har vi klaret å gjøre alt det dramatiske som er om til komiskt, så tragikomiskt kan man kalle det. Men i det så får jeg eisene være alvorlig, og jeg får fortelle om øretvise og skipene. Selv så lever jeg ved Seinfeld-John, jeg er snær. Jeg har angst, og jeg har for høyt blodtrøst, og jeg er sikker på at jeg har PTSD. At jeg hadde, ikke PHD, men lykke. Jeg fikk stedfest at jeg hadde da jeg var 41 år. Så faktisk så var det beint åren jeg ble skilt, så til ut vi 5 år så gjerne. Og ja, skilsmissprosent til tjokken som jeg hadde er hakre, flobeinsjekk. Ja. Jeg er så heldig at jeg har 2 døtre, 2 prakkfotler av slanen, veisne. Der er mitt største avrik nærgrantøy, og der er det viktigste for meg, og grunnen til at min drømme er som man er. Jeg fikk tunglende da jeg gikk ved bavon og måtte behandling, og ja, risikoen for fødselstunglende er hakre for åkken vi at jeg hadde. Flobeinsjekk. Jeg er i utbygging som byanlytkere og arbeidsne som det, og det er et av de som er mest stolt av at han har mine jenter. Så har vi slett av seg litt for langt. Ja. Alt som jeg har i det er noe som ikke kommer lett. Jeg har alltid nødt av at arbeide ikke, for jeg gjør for at det som jeg vil. Og så er jeg en passelig trossig, som en elege som virkelig vil hjelpe meg,
Og jeg har alltid haft dirve til å gjøre det som jeg ikke tårer. Jeg løper bare blaman, og så svimmer jeg, og jeg ranger det igjen. Og dette er noe som da Bjørk spurte meg om jeg ville stande her, så sier jeg ja. Selv om jeg ikke tårte, så jeg visste at jeg kunne røkke langt ut ved mine sjøver. Og hvis jeg ikke stande opp for meg selv, så har vi opplevd at det er ikke andre som gjør det. Skift. Ja. Hetta upplegg er et av de tørrføreste som nærkant jeg har gjort, så jeg har så rævlig hva sia, og alt er viktig, og jeg klarer slett ikke å begrense det. Skift. Så klokka var 5 minutter i deadline. Bjørk sier hun skulle ha det klokken 4. Hun fikk det klokken 5. Så skulle jeg lykke å finne en sort av nett noen akkurat hva det er viktig da. Jeg hadde faktisk alle mine skolebøker. Og jeg fann ikke noen mynd av nett noen, jeg prøvde å google og det er ikke tydelig det. Så jeg fann bare en sånn burgere, da man fra Burger King, så fikk man en sånn her, så tog jeg bare og rushet alt til. Så jeg kunne vise at jeg kunne konstatere at alt er viktig. Jeg vet ikke hvordan jeg timer jeg sitter framfor teltene. I det har vi sittet 20 timer. Og ta klokka med halvkon 11 i morgen, ta hei 12 teltsøyer, 8 håndskriverbrød, noter av min telefon, det var skuddfullt, og så hei jeg eisen tvær opptøker, og alt var lykka viktig. Nå, men, oh my god, jeg fer bare gongt. I skolen så var jeg alltid han som skriver alt nye, jeg gjør nek skolating, brukte diktafon til å oppdage alt det som læreren sier, kom hjem og skriver alt nye. Og ja, vi hadde jo hatt diagnosene fylt av innlæringstroblegger. Check. Skift. Nå, så skiljer jeg ikke leibeininger, og jeg skiljer slett i øverste en bussplan. Jeg kan sitte ved en linjal og lete etter hver klokkeslett høyre til en buss og busstoppsted. Og det samme skiljer mine arbeidet. Et godt døm er faktisk ut det. Jeg måtte få en arbeid for meg til jeg ble slio, vise framlønene. Så jeg skriver til en 34 av min arbeidsplass for å bodde om, og alt det som er fyreslå, det var akkurat som, ja, men jeg er faktisk i ferie. Hvor spørs du med? Ja, men jeg var til arbeids i natt, hvor spørs du med? Og jeg doer faktisk ikke at jøgnoskoa så er det. Jeg doer heller ikke at lese en ferieatlan, eller atlas. Jeg er totalt iverarbeid hvis jeg skal finne noe sted. Jeg skulle gjerne for Karl Eies, og de som kjenner meg, vet nok hvordan det enda er. Så jeg hadde enda i Vestmanna. Til 20 år siden. Da jeg var nylig slutt til Høyvøkker, så bjør jeg min nærmeste familie til Rundstyrkjær, bygget Niergøte, så jeg var nyan i Bonus i Høyvøk. Og så skulle jeg køre hjem etter, og jeg fann ikke hjem. Men så brukte jeg Google Maps. Goda lov for tog. Og ja, vi hadde jo hatt diagnosene kunne manglende stjernsjanser høyre til. Jeg klarer eisen at jeg kan skrive en flikkvære ur Førjen til Danmarskar. Dette var i 50 år, vi skulle til Atlantik, og jeg får vi mørk. Det var alltid følt som jeg måtte ut av meira, og jeg måtte alltid finne meg en annerledes måte å lære og gjøre ting på. Og det kan godt ha forklare meg også tutseferien og jeg skiljer det stadigvæk ikke. Og det er det samme vi ødler mannagångten. Jeg må gjøre det om som at jeg skiljer det. Og jeg har alltid sagt at jeg i arbeidsplassen burde brukt meg til, så kunne jeg brukt tutsende slags nærmere til å gjøre det alltid, og det er så utførlig. Skift. Ja, hva er du ikke som hine? Jeg har alltid vitet det, og følt det, fra tøyere byen av meg selv var det, at jeg gjør visen hine. Og folk har vært gymmer, smastinkende vimmersker som, du prater for nekv, du fytter for nekv, kan du ikke bare ta det sammen? Hva er du så dramatisk? Hva er du ikke som hina mammenar? Du oppdreier til en bøtten rett.
För jag kan så inte fylla strömmen någon. Det är en lax för gjort. Hur ska det alltid komma med en öron forsläge? Och så är det inte löja man känner sig skajvan. Och hesa känslan av att vara skajva, han tar man vissar in i öll de fällskapene som man får i. Utan så tar man kommer in i att du hade fällare. Det här är öll så dejliga löjen och forsein och rumlig, ja. Och det enaste filtret vi brukar här det är faktiskt kaffefilter. Check, ja. Ett annat som är skift. Ett annat som är hardt rakt av det är time blindness. Jag står inte till att omsätta det. Inte för en åren. Och det är faktiskt något som är världsmästare i. Detta är vi skulle möta upp ett av ett klockslett. Det blir bara sig still. Och i massor det till åker nästan kvar enaste dag. Jag kom lugg av någon dömon. Ta testen stilt i en till samtøytene. Ta klarar jag tror jag för på en dag kommer för sent. Mamma så börjar sante, hon har just morgonmat. Jag blev för sent. Så gör den dövra. Jag klarar till åker så jag testar natten för det gör någon. Och så blev det nattra. Ta klarar jag helt inte. Men ta stilt jag farmarskip så var så jag slapp vi. Jeg føler at jeg er alltid stressmot, så jeg makter ikke at alt som jeg skal, og jeg er bare ikke for å glemme noe viktig. Jeg har gode leber alle stedene. Oh my god. Jeg regner planer til å strukturere alt rundt om meg, og jeg har en av dym her skriver jeg kladdenhittler, bukser her, blåser her, pæresokker her, gjeranstelersker her, og jeg fikk meg eisen her for en familierådkjøver hjelpe meg at organisere mitt liv, og takk til deg igjen, så at mine jenter kunne få vidtjen uten at mitt heim lukte en bombekrater. Jeg pleier faktisk å si at mitt heim er innbrudstrykja. Så kommer en tjoer inn, så hokser han, nå, her er vi en kollega. Så jeg kan bare fære i grannhus. Får jeg givet du? Ok. Nå, ok, skipper jeg det her. Nå, sist må jeg kjøpe meg et AirTag, så vi kunne køre billigslinn, så vi snusser ganger rundt i alle husen, og ble enda mer for sent. Men når en effekt i tisse, så kommer vi nok til at missa det vekk, okstene. Och så fann jag att när 2 månader med ta batteri för så skulle jag minnas att köpa batteri. Och det är faktiskt inte samma som det ska ha färdigt om min medicin. Först så ska jag sända e-mail till psyk och säga att det manglar det här. Och så skulle jag sända det via banken, så vill jag det. Så ska jag äta det och jag kan bara få 1 månad sen. Så det är bara inte för att det är färdigt att sälja det. Men så är vi ryck så är det just arbete. Och jag har flera slöa tabletter och jag kan bara få för 1 månad sen. Och nu är det så att jag får 14 där så ska jag göra allt det också som jag glömmer alla tid. Och så 14 där så ska jag alltid göra allt också. Men det kan man inte köra, så ser det bara. Ja. När vi nästan så har vi klarat med jökna 20. Men så att jag fick bötten så blev det kraft mer av mig. Och i flera år så klarar jag faktiskt inte arbeta som benlytkare. Jag har rätt att arbeta fotla tog, lunch, men inte alltid i stress. Så jag har gjort att jag arbetar bara nog med tjej. Och det gör så till att jag inte har så några pengar som jag borde. Jag glömde inte den här. Gott. Lycka mycket. Vad är vi nu? Nej, ja, vi droppar kopparna. Vad är det? Här. Limner fällan har jag nästan 2 sista veckorna sett år avlöringar av senare utgrävning och är som är generellt för öll till det att jag arbetar nysätt. Som är så helt jag vill till en starve och som jag valt själv. Man inte var ästna köra jottarna till jag starve det som spara 2 miljoner men det blev inte något alltid. Det som är alltid orättvist är att de som har kroppsliga trobläggar, de kan få hjälp, kryckor, rullstol, briller, bla bla bla. Men vi som har en ansjonlig och sjuk eller brek, eller vad det kallas för det, vi är inte lika väl. Alltså vi släpper inte lika gott framåt. Och till alltid är rädd orättvist.
Men bla bla bla. Ja. Så rent jag få till jag starv och det är jävligt som rum man ska göra någon. Tror jag kräver inte. Allmänna verset hickar efter hur ofta man vill sugarmelda var och tar vi så bara vi tvärfärnar ena för var Danmark ta till vi. Du ska ägna lackna, du ska tåsa, utfylla allt möjligt och kör allt in i kalenderen, minnas till det och så fick jag till sist ett nej. Och jag huskar jag kunde akkurat samma bara vara ärlig och sålt 100% av mina arbetsårskott till arbetsgivaren. Och så bara mött upp 0,8 melda mig sjuka. Men jag är ärlig till att ta sig om jag skulle vara. Så jag är det 70%. Jag har inte några sjuka där. Men som sagt, det är inte nog 70% till att få allt med runt i det. Så jag har prövat förstått annat. Jag har malat glös. Jag aldrig ska skifta. Nej, det skulle du inte. Jag har glömt glösene. Gott. Ja, lika mycket. Ja, men det som jag så har prövat, det jag prövar allt möjligt annat som är utanför för att klara det sig 30%. Och nu har vi ästen prövat att leja min hus ut till Airbnb. Att det är jävla strave. Jag får inte göra att nästa år. Jag har alltid fått 500 000 per år som ska gälda skatt av. Och jag har alltid stått värst i att det är jävla strave. Och politiska landsläge att det ska vara mindre attraktivt att leja ut. Så allmänna värsta politikerna tar gör det köra för mig. Men jag vet att jag ganska långt inte kan få några hjälp. Ordla köra som kod. Så kanske jag får hjälp. Så blir vi ordla dyr. Så att man får lära att kanske man ska ge också en chans. Jag har alltid till mig ett fulltid arbete jag vill av könliga handikappar. Jag vet att det bränner mitt ljus i banan. Men jag vet inte annars hur jag ska göra. Och den här mynten till jag har alltid, vad det han säger här? Everybody is a genius, but if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing that it's stupid. Och så när jag har faktiskt alltid följt det att hinar mammorna är akkurat som äpnar som bara färra runt och just ner klivtröven någon åter och fram och gör allt som där skulle. Och jag klarar slett att röva sig makt och på det. Så och så skriver jag alltid lycka tar första koka döver och lägga kläder samman. Vi är brottnar i hand som vi är brottnar sinne. Är jävla långt livet nu. Ja. Ska jag bara ända ta sista? Ja. Jag har gärna söver men att jag hade bil men han har vi inte tagit till. Så till sist så vill jag säga jag hör ofta folk säga att jag är inte gång insatta för min ringas av futsinta. Men jag är inte så fitt. Jag är väldigt yngst av ödel. Och jag som skriver så väldigt någon som annan kvart må jag lower eller ta out för åkken som inte passar in i samfundskasser. Jag är yngst att jag bor i munnen kaotiska stressa i hödde och följde mina känslor och pojno och raman av orättvis. Ja, jag står till mig. Tusen tack för det, Britt. Hatta rakte. Så får jag att köra mikrofonerna vad gör till Ingos. Jag såg en som för att kipa chat. Ja, god kväll. Skulle ta samta ja, på samta. Jag var inte med ska vara här. Jag går nog där uppe så. Jag tar en dag. Hvis politikerna får upp och sätta sig vid så tror varna och vänta fronten mot först nu. Så det synes jeg så ikke akkurat det som høttene som myntene her til at omkvar hever ikke kommer komme. Hanna Jensen for framsøkt, her sender på Tarotbank. Jeg har alltid et inn Nei, Andreas Jakobsen Øystein, han for kjøstøre og ikke Jean Peter Grund.
Jag skulle bara stort presentera det kon. Alltså kvart det är då så öta så finns det fest känna det kan lukka väl. Men Sigurd öta och konflikten om på och ösne bestämt här var sitter jag kan relevant där nu så kan lukka se till ösne. Så börjar vi här bara ja. Skilda, jag lustar på. Hvis det bara presentera det kan vi och se kvant lom på. Ja. Ja. Jag är Rosa till Gortlika. Jag ombor mig flashne där. Jag är fast satt jag lagt in men jag sitter nu 2 veckor för Stefan. Ja. Ja, Benny Hansen är på Fakalosjen och ja. Siri Stenberg och jag på i Choelt. Och är landstorn nu. Jag har haft hälsomal ena för døgn. Jag heter Andreas Jakobsen och jag på i Kjolsere. Och jag är 4 som Peter, han sitter fast i Lorvik. Och vi är silt. Vad kommer jag väg? Men jag må lycka när att det är väldigt intressant. Nu får jag tälja, för jag har arbetat en 20 år vi är som troppar. Okej. Ja, Hanna Jensen för framsagt som Ingolf säger och sitter fortfarande. Hon är nog så relevant. Så att hon inte är den frihelse. Absolut. Ja, Egon Samuelsen för januarflöcken och jag har ju haft allmannamal ena för tøyne och jag sitter ju fortfarande nu. Forskningen då, ha? Ja. Ja. Jag var heter rektor, Ja. Og jeg heter Erhard Johansen, og jeg ombor i Sambandsflosjen. Og jeg har det store privilegiet at jeg har ADHD. Ja. Och förbereda för mig över Kutchenland. Ja. Ska det ha är det nöjt? Ja, jag vet inte vad. Du ska lucka omskipa sen ser vi. Ja, hörs det där? Ja. Good. Så kör det hett. Ja. Nästa. Ja, välkomna till. Det är nog koncentrera slush om det som vi har hört om nu alltså framlönar som har varit och fantroplagan stanna korta troplagan som är. Och jag kan som att be vi att sportstikon nu nämnde Tauron att det skulle bara 5 miljoner till att få bildbukt vid sån här bylesan och i patnapsykiatrin. Och 12 årsverk. Vi såg nu hörde det att det blir sparst och passerlagt på dina. Men det tid sinna till att finna sig här 5 miljoner så skulle till för att få löst den här problemet på patnapsykiatrin. Vi går börja från högre. Ja. Alltså 5 miljoner vara eller näka att du allra bästa du kan göra. Och självande har vi mina öliga kraftiga mening om utgång av folk som har ADHD. Jag blev själv i Ukraina för en jag var mitt i fjörden. Och nu visste tullen cha Tauron gosse viktigt är att du vill utgåna som baden. Och gosse stora montager om du vill utgåna som ett bad som är 20 år gammalt, i montel som är 13 år gammalt. Huxa det så till gosse det är av utgåna som 30 eller 40 eller 50 år gammalt. Och till rätt som Torma nämnde att det är folk i samhället som själva har ADHD och har haft det under allt sitt liv. Och men gosse te strujas i jungna livet. Det det bara inte pengar vi kunde kompensera för det. Så här så 5 miljoner Egon Samuelsen det finner to och jag. Ja, vi är ett läge. Ja, nu har det sagt allt. Nej. Nej, tvärt. Nej, alltså vi hörde ju eisne att man manglar lacknar till dömes bojlisten vi bötten och minkar och näck vet du sista år vi håll trus bötten och bojutoin stitt trutja manar men det säger att
Det tar först att få fler lacknar så det är skikt att han går igång den kan hålla upp här. Så att nej, det är från psykiatriska deplen. Ja. Men pengarna är hvis man ska finna pengar så måste det vara tog att man får brukt pengarna och att man får just mån vid pengarna. Tar man och säger hvis han fick 5 eller 20 miljoner så kunde jag inte bruka det. Atlar, inte atlar, men en par nej. Mot poäng är att det som blev nämnt eisen vi att det blev sett ut att sitta på boliglistor 2040. Så fick psykiatrisk steplen 900 000 för utgreina rikva folket. Och så säger han att locka till utgreina och det händer inte mer. Till pengarna fyllt inte vid till den nästa trin. Och det har vi eisen upplevt själv, att det var innanför autism och jag hade varit i 18. Ta utgreina med rikva jag bött någon vid autism, men Alma värst fick ångakron. Så till att säga att locka då finns en diagnos och ska att en ära-kö. Det var så vi som spelade. Och då säger att dubbelt som man klarar bägen. Ja, men jag vet inte om det är dubbelt, men det som är alltid det allra viktigaste, det är att man finner ut att gosse man får just detta. Och en kipa är tillgång. Det är det viktigaste. Ja. Så det är inte att bara finna pengar hvis du inte kan bruka det. Nej. Hanna Jensen? Jag är alltså absolut att man ska röna finna ut här hur så hese falskne som ju har den här helt särliga kapaciteten men av så som samhället är skruva samman brukar han kanske på en inte så goda mat så det är så trött. I halde att han må komma mer vitan ut imsastene nu tar samman om arbetsplats här som det inte blir till att jag hade det var Tormor som nämnde att vi så klockan till dömes. Ja, nu huxar jag bara om patopsykiatri först. Ja, och jag huxar att allt det som kan hjälpa på Louis och Tormor medan de boja. Schalt om är pura samt och att köjen man minka och det är inte bara köjen för utgrävning men det är köjen ösne till att få att ha vidgen att ha ett som är utgrävna. Jag hade vi må arbeta öllon Tormor stigen men jag hade att jag vill bara nämna det att han har vitanen om hur du tacklar detta här ute i skolan, minnen skolan och insatsen i arbetsmarknaden. Och sen ser jag tydligen mycket att Jeremian till ta hjälp näka medan du bojar och medan du är i början av veckan. Och ja, vi måste räna finna pengarna. Akkurat hur snäcka pengar vi finna till kommande år. Det är en spårningar och hinspårningen är hvis man har kunnat göra sådana politiska sämjo om en stivus en växter som man vaks organiskt som man faktiskt fick tog att sätta dessa falskne men inte över länka då men över ett sort nyckeltrin. Ja. Och det är så också. Ja. Nu är det nämnt som är att säga att ja. Så det är ju skillnad men jag har alltid så 5 miljoner alltså det ska 5 miljoner till men vi spärrade på en väg. Det var ett hånskål som vi räckte. Alltså, ett bad. Det var bara när vi sätter stolar och allt till. Pengarna för att lycka av. Ja. Till att få det ordna skötas körligt. Så det sparade pengar att bruka 5 miljoner på? Självfälsligt. Ja. Ja, tack för det. Sier Stenberg? Ja, jag har alltid att Oxla Sjövande gör allt som kan kunna för att röka utlösningar som går vita standa på lista. Jag har alltid att han granskningen som är gjort nu är allt avgörande. Så jag tror är väldigt ofta till att det får ringt det här några argument för hur är som stående för Jan och då ser man hur ordentligt svart på vitt att man vill få sent utgreina var och att man har större sannolikheten för att ha fyllsjukor att samma. Och det är en ordentlig samhällslig avpjöving. Och akkurat hur man ska bruka pengar, det är helt säkert att det är av flera lijon. Ett är innanför psykiatrina, ett är badnagerar. Det blir nämnt när man är erkände dem att 2 år. Badnagerar till hälsosystrarna, till skolaverk och till annat. Så det må vara akkurat som kanske mer en patch som ruckor kanske som det brett i samhället. Du vet att någon är helt inte alltid här. Och bara till att eisen till man får vita att det är något att du lever att leva. Det är alltid helt inte att vita. Man helt att det har växt från eller ett annat. Så det är det förbundet i eisen vi nog var ovisse alltid ute i samhället och avvittnat. Det är det otroligt viktigt att man eisen granskar i snötjen så man har ett gott grundlag att ta stå. Så jag vill så inte en förring för att jag gjort det att det är allmänt man alltid vara till att du behöver att vi jaunbjås utgångt
för ull till och hälsoverk och till lukka mycket om du har brott i bein eller om du har för blodtrust eller om du strus för några salalott till den jaunsetingen av ull sjukdom som är alltid ordentligt viktigt. Ja. Ja. Bein. Ja, jag hade det öra tutningar med att som det just tydliga kom fram här i kväll att vi får oss en tydlig utgrävning av tömmen som här att jag det och autism och så vidare till att tema för en tydlig utgrävning är en så stor hjälp till att de nästan fram efter till att man kan säga att ett barn som kanske går skola och vill sent till utgrävning kanske bo en 2 år och jag när jag tjocknas 2 år så kommer det kanske utveckla skolatran och så vidare och det kan stäcka människan så otroligt mycket för barnen. Så det är det tutningar med som affär så tydlig utgrävning så görligt men så hinner vi efter att ta det så ena för få en utgrävning så ska jag minnas till att lofta dem ta att ha tillbud till det ta och att hjälpa dem att stanna så väl äkna på en så görligt till att det är ett man kan säga neurotypiskt samhälle som det kommer ut att tro i och tycker skulle också göra dem till hjälpna som det har törvat ta så det är man kan säga en blandning av barn B till att få för utgrävning men också till att hjälpa dem att ta det ena för utgrävning. Ja. Ja, jag måste säga börjar vi se att det är faktiskt ordentligt kärlka och tal någon som vi där säger där. Jag visste ju att bud blev så sånt utgröna i färgen som vi nu såg svärta på kvitta det gera. Och ta är ju slätt utgröna i helter än alltså och här också bara att alltså 5 miljoner är rulla lite pengar alltså emot till allt annat emot till futjarlån som ni har ta. Och jag också hvis man tar till boilistan så har man hvis vi tittar töl så kommer det också räkna vi att här är var avsingar som inte är känt än. Så jag vill stort utgrävningar tror det var stort att när jag står boilist 2 år så avsingar cent och 8 ha. Här som där faktiskt modas när jag flöjde avsingar känt där inne. Så det var säkert några år att få utgrävningar. Och tror det är viktigt att man inte bara sätter pengar out till att få boilistan ner men också pengar till starsfolk som är värande och att jag det kliniken ja så snarare man fär lofta folk ju vidare så det skulle sjå inte fyllas upp Specialutbildning folk till att ja alltså tar sig att du kan till dem sätta hvis speciallaknar trubblar få fästra så kan så sätta salarfröingar och sugarröktarfröingar och utbygga här till att vara pastor av uppföljning och utgrävning och tandmonta kunna. Ja. Det jag har så svärna så jag var som aktiv politiker vita rockar det är så ska till egentligen. Alltså det ska vara en plan och strategi och allt det där. Men hur har det så sjätte verk? Beiner, du kan börja. Ja, alltså i all korfall till att är östen själv blir nöjda när klockar i kväll. Bäj mot till Sean Turbin vidare säga att coin är blir större och man kan säga att det är att Sean det är inte gott att coin är så länge som det är. Men i vägen om man hugger som 20 år efter det att var coin kanske inte så länge. Men där borde kanske stå det samma för 20 år. Och man kan säga så att det är bara gott att vidan är blir man är större vidan än annat men också till att döms att jag det för dig under då bättre i vart fall jag sa att så att folk är mer väl vita så att man ser att det att så gärna är att man finns mer vidan och så gör man nu och svart på mål så att så har vi kanske politiska skivan issue för no LV men korfalt att täljer ser jag så mycket som det att vi måste göra och för att mycket där så det är korfalt något som man kan säga en blandning av man är kanske vill no LV men man kanske helst vi haft en kollegan till ett och öde som man borde haft. Det tror jag kanske blir en centrallätten kvalitet till att Pedersen köra ja framöver. Ja, det har det avgjort, men det är kanske också bara det att samhället häver eller tjächer runt om att det är spröts. Alltså om man också kanske en 20-30 år tydligen så var det ganska dronjer som hade damp. Ja. Och som klarar inte att fylla vid skolan och så vidare, men till dömes det att genteböten det blir utgrävt. Det är man kanske chaufför sig för ta sig tydligen. Så det är något brott till det bättre som så mata och långa boilstiga ska också en pastor att man har det var för mål så. Akkurat ja. Så det tog själv arbete vis när rösten kan man säga som landslagsfolk och ja östen som lektorskola.
Har vi gjort noe mye, men jeg tror sitter av sånne røsene? Det helt sikkert at jeg eisen kan gjøre mer. Jeg har rett og gjort snakka. Jeg kjenner det faktisk eisen til jeg arbeider som helsesøster. Så jeg kjenner det faktisk eisen fra familjen. Og jeg vil si at hvis man husker psykiatri i førjen, så det et nok så nytt spesiale. Det kan skal tro særlig hva det i mån til at man alltid har behandlet fysiska sjuker. Så psykiatrien har nok vært være etterbater, og man har rønt å gjøre noen ting for at bøte om kårene i psykiatrien. Og det har faktisk gjort rettelig nok ting på få år, men stadigvæk kommer det noen ting under kave, så man av ved, men man sin designer av ved. Og hvis man husker noen år etter, så det helt sikkert det at alle sier folkene som har imiskar avbjørnger at reast vi i det har alltid vært til. Det har bare ikke finnet hjelpene. Men nu är man kommet till bättre så mycket långt att folk tror att ta som det blir mer uppe, inte lika stigmatiserande som det är, själv om det eisen kan vara en avbjörgen. Och nu är man mer kanske till att sätta åtök i verk. Och det gjort flera gå åtök det sista åren bara vi ökpsykiatri och innanför barnapsykiatrierna och flera imiska ökör, men tror inte alltså det slett inte evium till att psykiatrien hever större, alltså vi kan se det så, turv och vara litt, så som vi jaunsett vid somatikken, det går alltid vara mye mening. Jag har sett det efter i jungen eisen, allt mitt liv, eisen som varande innanför psykiatrierna, att det akkurat som det inte jaunsett vid resten. Det det inte vi har brutit då beinet så först kort och ska slåna och allt för ordna beina vi med hot och några psykiskt så ska du jungen nog mer. Det nog tänker. Det är inte tabuiserat stadväg. Stadväg är synd om jag hade det blev helt betydligt nog bättre. Ja. Och bästa är ju för jag kan jag tycka att man begynte att ha psykiatri och ta folk i hemmet som man har sänt alla land. Ja. Och betala ganska synd äntan prisen för att och kräva så sena vi. Ja. Men upp måste kunna gå. Ja, jag kan vi skifta lite sånt här. Jag vill spela till er där att du har själv sig fram vi att du har ser diagnoserna. Faktiskt han kort gör det gammal. Så här. Ja, det det var sørste fjørden, ja. Ja, og hvordan det at vi måltidje i middelen vaksenfolk, at du sendte fram vis diagnosene? Øyelig godt. Ja. Tog 18 år at jeg var første for fremme vidt i 2018 alltid. Jeg kom jeg frem i, det var en stor grein i sosialen. Og så har jeg og Bjørk åkte ved i utvartenen. Og jeg tror ikke hvordan nok særlig hvordan noen eldre menn har ringt og kontaktet meg 18 år, og onker av dem har nærmest sittet grat i røren til nå visste han hva det var i felt i hånden. Jeg minnes at i halvt av 22, da sette jeg penger av Fudjalån første fyr til at jeg det og til var vi tog visjon at få varspa jås og at jeg det. Tog til var stadigvæk og stadigvæk nok så stigmatisera, men vi nok mer stigmatisera for det bare 5 år siden. Og det alltid har vi gjort. Altså det at du nå har denne bøyelistan partvis, sikkert nok, som Tormod sier, grunnet av at det fellet har vært så aktivt. Det fellet har vært utrolig aktivt. Ja. Men for jeg vet til kvitt, man kanskje ikke har gjort det nok. Altså åker som har neurodivergens ikke noe som larma nok og i tog dagliga ute i samfunnet. Så hvis man ikke hever omkran alarma fyrir seg, som og nu har finnet, så det eisne en god forklaring på hva det vil ikke så sent at finne avsett den nye ressursene til at Tormod og barnapsykiatrien har kunnet kanskje komme i gang av sin fyr, om det blir til, det vet jeg faktisk ikke. Men det tror vi en av grunnene til det. Men jeg råkner vi at 18 år, særlig disse fremlån og tølen til Torun, nå virkelig, det var hjertet skjerende av Suttja, at det så knivskarst for ned og det viktig å sette inn, nemlig at det så tullig som mulig. Og jeg tror at utsommel inn her har finnet et ordentlig wake-up call og klar til å fære inn og nesten gjøre det som skal til for at man kan arbeide så kjøtt som det blir til. Og at man kan bruke, hvis man vel og mest kan bruke pengene. Ja.
En gång du var så mycket töda på nu kan man säga som visar att här är det faktiskt köttas per inåt hvis man brukar så pengar. Ja, lukka att tror jag så att det är vi vidare så signa vi och det tror jag man häver inte stora eftersläp av vuxna folk till eisen tror jag att som tar med och säga att det är smarna en go 20 år sedan ja man fagligen skifte i vår till ja att det är till eisnacka som tersnacka som har växel från och tampuklarna vuxna så folk så stora och att man nu häver dessa tölne som Toron nu lagt fram i kväll till att man ser att hur viktigt det är att man sätter in för det är ett öliga gott och störst ampo av finch att nu kan man dokumentera att det är öliga viktigt. Och vi skulle själva inte skulle vi finna resurserna bara det som är säger med första till det är att det är viktigt att resurserna är alla vägen och här nämnde Tormor 1 och till det är vi att man för att göra eller hur görs det några mannagång till här folk från det kliniken tar det är stabil kunde så få vidare vidger ut i kommunlagna skipan och det vet det att landstörskvinnan har godkänt att hälsotrygg ska för ontrött och undervisa ut och om man ska få en avtal och få det skipa till att han nämnde till dem att det var 123 som var utgrannare som stod i kö att släppa klinikerna. Så hvis man eisne för alltså bara flow och det flow och för läst ju några resurser här till så eisne en pastor out. Till vad är det viktigt, ja? Ja, men Jo, men ta inte att diagnostisera till en kö. Nej, och tror man eisne hit på det. Jag spelar ju om du eisne menar att diagnostisering ska ut till kommunen. Nej, slett inte. Nej, till det som psykiatristäpplen tosar om att när folk är utgångna och att det är stabil så kan man upplära kommunlagna nu så får man avlasta till center. Ja. Och så skapa till resurser så de som är utgångna inte inte när kö. Och det tror jag menar man hittar efter öllon. Först och jag vill spela till chefrekan en spårning här. Så det var två kronor om så vi är stia alltså efter offra eller bruka pengar på att diagnostisering. Och så är det som vi ska hända. Men viktigare för att det är inte medicin? Jo, alltså det är en partner, en par av viktigare, men det är några andra ting, alltså tillägg och att bli klokare på att det här var det. Så som man kan ta några ätligt. Det är nog så viktigt och det kan man så det så test vi att kalla för psykoedukation och undervisa eller nu podcaster och andra som folk kunde. Det är inte bara sätta hand man men det nej, det är viktigt vi hinner nästan ja. Jag tycker jag vet inte vad det samman till sig. Att det bäda medicinska och sala fröliga och sociala vitcheren eller stolen fyller vi. Det är otroligt viktigt som politikerna nämna. Alltså bäge badnackar, skolaverk och fritiden att vi inte gör något köer, att vi får det Ukraina och ta hjälp som ska till utfärna helt med. Ja. Gud, tack för det. Han är så du alltid släpper inte svära och hälsa det så. Ja, jag kunde huxa mig till också fram. Det passar att vi har hälsa sig just nog. Ta till sjönförsök och till i länga tog och i som gairon. Men med en annat här att man hur finns ju salarfröliga ska stå och att man fick en apollo till att minka om bojlista alltså allt tjänar till samma ändamål men också det som vi får vita i kväll är att det här filtersjuknar är så tydligt tänkt där att det inte är såna lommafilosofi att det är nog häva heter det här. Det säger mer också det att vi har arbetat vi symptomen alltså vi har arbetat vi flera av såna här teman ute i skolan och vi vill ju psykiatri och politiskt sett fokus på men nu kunde vi det kvossera bara utifrån här som tölen och sucha det att nekva tog som vi sucha i skolan och nedbeiner skola attran som också ni vet teman fokuserar på och självskean att det är tänkt att det snär och så blev det sagt att det var några fördomar och jag är PowerPoint. Ja. Och är alltid det att här är det en tog man varit för lite och man manglar och när vi känner sammanhangen med den här tingene och hur sagt du så här fördomarna? Ja, alltså bara det att allt som är huxa i morgon när om i kväll var heter nämligen vi hur tagt vi det och i att för ju nå och hur att det är en förklaring till att folk halta det nog så
ekvisligt höll och huxar är nu att Bergosublen sin var samfört om att här ligger en förklaring som man så på en eller annan måte må vi känna för hålla sig till och så huxar jag att och i färgen vi ser det känner vi det har låt fast jag ADHD och vid en då söjnat utgröna så skulle vi kanske nämligen bliva ett öke som då till ännu bättre än några andra och det är så det som är halt så kommer jag åter till som jag nämnde Johan att det är en hel harmonika halt åter till böten och upp efter till det äldre till jag vet inte så när löj det känns det inte löj att man får ta som fors och ha 5 år gamla folk men Jean skulle ta ösn helt gott ja det så då var 4,5% av tiden borde ösn haft det där ja och det är som att åter till affärer med snär och sort men till ösn att hin vitanden om kvar kostar faktiskt germon och rörsla och ta taktila och immun till skärm och här så är det som är galtande bäj för böten och vuxen. Så jag också att vi har helt säkert just ting som är go för att det har det folk att det men vi tar just det i namnen av symptomen någon ganska och så nu kanske det lättare jag att sämjas om att göra en plan som bäj hävna kan vi åra alla göra och som hur näka göra vi kvar för slav insats och vita man ska bygga upp. Ja, jag fördömer kanske också att det så vi känner att man kanske har lite till att säga att ta samman ett annat nu ska ta det diagnoser och utfast. Men det vi känner ödlese falskene faktiskt har hon stå här och Björka. Så känner man det vad så för. Och lust eller väl kanske. Andreas du nämnde Jan att du var arbetat vid när du säger så vad ska du kunna säga det? Ja, först arbetat vi autism och stånd i Rona. Ja. Och så har jag arbetat som lärare i 20 år och så automatiskt så är det sätter att ha till det skilfyr så är det sett så stor väl ofta in. Okej, ja. Ja, men så hade vi politikern kunde snacka om pengarna. Låt mig. Ja. Vi hade en klass som kallades fyrröjning till mina. Och det var nämligen kom in vi får lov en karaktär och så var kort i en klass. Och han i halv vi hade han i 6 år. Och det var 8 år. Här rakte vi nämligen alltså så det såg jag att det var nämligen vi att jag hade och det var så alltså är inte några chefsfrågor men då jag såg jag du känner efter ja alltså visst som att jag kan tänka den döm en dronk kommer in vi är en matematik och det gick fint han gjorde allt på en väg och så var det hälften av klassen som Jackson sa men jag kunde köra han upp på jorden jag körde han så upp på jorden han dumpar 0 jag ser ett passage nå så fortsätter vi så jag brukte han till att hjälpa mig och undervisa henne okej men då han så får upp att så var fick han 0 vi sätter du vill lasta dig hit men så tar vi diskutera och kan att ta ett finger runt så fick det hade det all stitchen i på början han började här och han tog all sen ja det blev stilla nej men vi ser gav en stitch sen så han all rätt ja akkurat det låter så tror kan vara ja det och så bara brötingar tilläggar och undervisning ja akkurat och skolan ger han räknar att göra det är så säkert pjuscha kostar så grundlägg det är något vi vet att göra ja nämligen ja akkurat du vill säga först ja jag hugger lugat tror jag alltså nu har tagit om efterslöpet tror jag att diagnosen är rätt nog så där men jag hugger alltså det relevant för boilistan av vuxna men boilistan av barnen det looks många omskillningar för det. Jag husar tamboilistan må väck på den vägen. Det här kommer man nu dragen ju första året eller så såna. Det är så tan vi vuxna säkert tek några år få väck men boilistan av barnen må väck på den vägen. Det är sånt här som Tauron säger där så pura vad henne är så stan inte få alltså familjoner till det. Alltså och bara så något som spårningar som fick gå längst vär. Jag vet inte om det finns längst vär. Vi ska spåra till pengar till Sorgatonen till dömes. Men alltså om det så kostar så tossar om kan vi ska hämta om det så är det 5 miljoner till alltså är det det som ska göras så är det inte mer spårningar om att spara pengar till längre löp än att bruka pengar. Ja, är det tungt upp ja.
alltså tölne visar det. Utlese bøttene som ikke vil utgrana i. Utsåmål. Utlåker som heva neurodivergens. Utsåmål få onkra fylkesjuk. Depression, tunglende, sjølskrian, social angst. Ja. Så alltså missa svövnen. Allt det här som ger att de få ett losta liv hvis ikke de vil utgrana i. Jeg halte Bjørkur ofta nevnt, det en gava at hava ADHD. Ja. Jeg vil det gärna være til gavana for åtta. Ja. Øyla gärna. Jag tror att jag blev utgrana av så sent. Nej, det blir utgrana av som baden så är det ganska lösnäck. Kanske. Ja. Jag anar det inte. Jag gjorde en samråd vid en kvinna som det var socialen som nettopp säger det att hvis hon var utgrana för det så hade det varit näck lättare jag säger det så har hon valt efter kan det hot till och sen för det hon var nöjd att välja efter det som hon makta i vis i här vi som blir här bräschen. Ja. Ja. Och det är ganska det som Louis eller kan förstå man är hos vuxen. Ja. Ja. Men alltså jag kan bara hvis jag tar att mig själv som döme så får jag läsa och Århus universitet att han har en studentexamen för att läsa statskunskap. Och där måste jag bara att han har ett halvt år acceptera hettar kanst du inte. Ikke tog at de ikke skilte ting og så videre. Det har vi sikkert nok gjort. Men min diagnose eller min sjuka gjør det til at hatta kunne jeg ikke. Og det som jeg så kunne i stedet for det var å fære ut og lære til håndverskere. Ja. Og det har jeg sikkert nok vært i Ørvesene. Så at akademikerfellet kanskje haft en limatrett. Ja. Men det var altså sjukan og gjør det til. Akkurat. Ja. Ja. Egon, nu så folk kunna förstå nämnda. Kan du inte färra och sätta 20 miljoner ut på psykiatrina och säga att det är för att spara pengar? Det kan det sikkert, men jag till rätta man själv inte spär man pengar och till öliga viktigt att vi får att det är boillistan är väck, men jag har inte för sagt i allt kväll att det alltid det är en komplex trouble och det må ha lösas ordentligt. Ja, men på kan vara en komplex alltså. Jo, tror jag att det är inte en spärr utgräna hvis du kör den nästa och så vidare. Nej, men du måste äta ha den nästa att man vet att det är medicinska till utanför och så kanske Jag ser det inte komplicerat på att hamma men vi tar att man manglar lacknar. Det ser jag nu är nämnde boillistan och Johanne boillistan för de unga för barnen han är kom ner 108 trus han är minkar vi håll trus från augusti 24 tar vi sätter pengar att sitta boillistan till augusti år. Men här ser jag det att det inte visst att han gång det fortsätter tror jag man manglar manning så att mamma ärsna få att det faktiskt tar man nämnde att det faktiskt var helt något som man bara kunde köpa i Hinland och så det manglar och ärsna. Ja, så att man sätta det upp kvar till och så man gjort efter kvar till. Akkurat. Det här är det. Ja. Ett annat som ärsna är viktigt det är att han boildes inte för att växa åter eller bli via växa och bottnen. Och här har vi hur nämner man nu just två rundar Västgötland innanför Badnavästgötland. En vaje och en vavon och här man får alla myndläggar scheman har hjälpt som botten hos mig och trobläggar och det är för vi nu i vaje att eftermätt och det säger till dömes att här är vi skolatran att det är tans fråväran jag botten och så är utlära mycket betydligt och alla myndläggar för scheman och man hjälpa botten och trobläggar så det är så nekva sen vi måste sätta in. Akkurat. Men är alltid avgörs en spärring ta vet det men ta må göras så att det blir till att för ut liv. Jag ska spela att det skulle kosta pengar till det som ska vara men det tar som rekrytering så tar man som vi har det om att ansätta lacknar som är uppbundna. Men kvar vi sätter in på att själva att utbygga fler psykiatrer. Vi har haft skipan till dömes patnalacknar och så där kan man över bjöa favorabel core till lacknar så vill jag se utbygga sina för det. Kommer man köra samma psykiatrin? Möjligt är inte fagfolk, jag tror inte, men man snackar inte om att jag får en lackna utbyggning av sätsen. Det är ganska ett steg. Jag kunde pröva sport som är viktigt, men jag har haft en faglig spårningar som jag alltid man får faglig svär på. Men det här är en gångplöj att man får utbygga eller bjöa bättre kår till att se utbygga sig i färgen. Jo, alltså ja, det är inte
vuxen ska se gångt och också väl att rekrytera att gångt också väl, va? Ja. Nu bara problemet att slå det är pengar att ansätta att det är Leo till. Du är själva knappt på den spart. Så det är problem alltså det inte hänger inte alltid samman. Nej, det hänger samman det. Men barnpsykiatrin är inte harspelt lötne vi tog så och det är inte först men bästa lösningen är ju att få en förgångare som specialiserar sig ut och så kommer. Men akkurat hur man får locka ett dyrt ett det är inte först. Det ger störst arbete men det är inte ordentligt som video alltså. Nej. Men alltså du ska inte utbygga det för du var en miljon hvis du blir barnpsykiater. Det går helt inte alltså. Nej, men tar du bara en gång klar i vi kom hem i 2008. Och vi till to och jag med avren ta var en partnerlakne medicinska del eller ja Ottmar var vi affär ta var två och var vi affär från pension och vi kom hem och så har vi det en vart bara en och där där fyra och vi fick med andra bjöa att det var äsne efterspunne efter partnerlakne och det är ju efterspunne efter serlakne och atlasane någon om men vi fick bjöa att man kunde ta host alltså en specialutbildning i Färjö och att bötnen tar det trubbelt för bötnen passa i och i barnagar så bötnen och slopp in i barnagar norrshåll och vi fick en hus att leja och såna ting gör bara ja men det vill jag gärna ha och hem till Färjö vi hade det gott i Danmark och bötnen hade det gott men vi vill gärna komma hem och bygga land och det var ett spårning efter oss. Och där är det fyra och i näck var det bara Elmar och Froe och det är ett näck bättre liv ta och man är flyger lite uppgåna så kanske vi skulle strämpa efter att få fyra barnpsykiater och göra det som ska till och så sätta ett barnpsykiater men de måste sätta 20 återföringar sjalaföringar och läkna skrivare som eisen skulle till för att kunna lyfta berg utgrävning och vid. Ja, alltså det vill säga man kan kinta hoen till att servera sig vi att göra gå kor detta familjerna. Ja, det gör vi. Men det dömste barnpsykiatrin här är det trustar till serlaknare. Men du låter ni bara en och syns att träffa men det är alltså det är här problem här är problem med rekryteringen av falskt till det. Ja. Vuxenpsykiatrin är vi 5 nu alltså vi var en för 20 år. Så här har det manning kan man säga. Det är brötest det är inte ja. Yes. Men nej. Det går så speciellt. Ja. Men det är som alltså det som ger det alltså inte tungt för kvart. Det är ganska ästända budgeten som är ästända. Då vi får en in till utgång för att det är en vuxen. Så visst det sig fel allt med andra ästända. Alltså Engels, depression, svåntrupper, 20% har Engels som ger det jag vet inte för största vitcherna på en väg. Nu finns behandla Engelsna, så Engelsna kan förvärras hvis vi börjar vitcherna och svåntrupper har det så det ska vi regulera och som har depression och som har OCD och så visste sig att en par av dem så kan inte ta en par som har autism och så är så tar man eisne så vi alltså det fylls ju nog snägg vi och ju längre budgeten är ju mer fylls vi. Ja, akkurat ja. Jag har spurt panelet så att här vi att rekrytera om det inte var en gång att man gör det nämligen sammanhang alltså att man skapade ett omkvarve så gör det lockande till att lacknon är att utbygga sig till psykiater och i Färjön hvis det var möjligt för att komma polisen i barnpsykiatrin till livs. Ja, där räknar vi akkurat Gusnek är just och akkurat vad man kan göra trätt. Det var ju helt men det går ju ölla tutningar mycket öke alltså till att jag vet upprepa fast att lacknar som hållt kunde ta mer av uppbyggnaden i Färjön. Ja. Helt säkert men jag kan lugga nämna nu har vi bara tagit som pengar nästan men jag huxar just det är så viktigt att vi som samfällighet sätter och några spårningar. Så vi visste 25% av våra barn skulle ha höjda för att klara Jernstein så måste vi spyrja oss själva är det när vi kan göra som samfällighet inrätta oss och på ankra mata så är snarare vi då tror vi bättre är det kör Jernstein för kött alltså kör vi då vi första och blåsa vad kommer vi göra som samfällighet för vi bättre trövast alltså så vi söker ju att vi har relativt näck på någon som inte trövast nog väl. Okej. Så. Ja. Det är så ska det kan man säga. Ja. Resten av sömnen. Ja. Ja. Banner. Jo, jag gör ställas nu det är gott döme som teorin teker är vi att alltså
det fackliga omkurva är ju bättre och större så tillträdsstation arbetsplats. Så eller folk till ett arbetsplats och det känner man från vad kan säga ödlan gården ödlan man kan säga bäge in allmänt privat så det är ju så en gång att färra. Ja. Siri? Ja, jag har alltid att till röntnar som jag har gjort visat här och så gör näka här du lägger det extra få fler lagt där så först då det självt om det är till något så långt tog ut att ta uppbyggvinst och text några år men också gjort det så där så just att man gjort det till vi att man kunde få KPO i förrjön alltså att du kunde ta i förrjön och man gjorde det flera uppbyggvingar introstor flera kommunlagnar hvis man och sätter sig här ser att bullen är och så hvis du ordentligt målrättar till att du ska ha flera starsfolk så först då det men då man ha lust att hålla men det komma så det är det ena och ett annat som hade viktigt poäng till vi att man prioriterar bottnen det alltid är som det sagt av boen fackfolk någon det alltid ordentligt viktigt och det är att få med allt och nyår för ner till för en diagnos och här är det kanske ett arbete ger ut i samhället och nu så att det är så rum kanske att de allra flesta skilja till att det är viktigt att få en diagnos men ut i samhället är det en folk som tossa som om jag kunde inte få en diagnos nej. Alltså det kanske passar ut fejlarna att det för vet inte så och träcka som man har uppfunnit på en annan måte så ta en problematik som man äsne åra och ta man vara förståelse för det och vita om det sitter efter skolan och barnagar någon kommunen lagt någon kan att lägga brott när blev det sagt alltså döms det att in i uppkvingarna och så är så samfällig äsne då är sucha och hjälpa folk att tulja och att hjälpa som bara vara till stigar så det är faktiskt också bra vifta av ting som skulle till men jag har alltid alla runt och visat att man gör det målrättar en insats mot ändå så rycker det ja och kanske som för det jag tror var på världen i stad nu alltså måste täcka alla hållna vi gå omsorg av familjen och allt det ja absolut och jag är ästnes där vi på att som man och oss om affärer börja alltså lackna läster för men ta sambe var galt att hinna startbollen är kollega viktigare gå 28 från en gång som har stora vitan ända för att inte gå pedagoger gå psykologer och allt det så till att ta Atlantan packan ja nej så var det Andreas så till samma man kom till ja jag följt jag har sagt det ju för är du så inte så chatta spår det ska vara kul alltså må begynnas här då. Och tror jag att pengarna är brukt att lägga. Ja. Det passar på vi skulle göra det. Nu är det sitter tror handlarskar och så och onto så är det tempo här så jag flyr innanför textskolan. Ja. Jag tar det bultostur men tar det en rush. Ja, tar jag valt det ganska tydligt inte. Ja, nämligen. Man säger att det var så ösnä aktuellt. Ja. Där är så testar också så att 40% av lärarna då är så jag vet så jag tar ha 4 doktor kort här och klarar inte det akkurat. Ja, det är men I har det börja bara med. Ja. Hanna? Ja, vitan är också det som skapar AHA så att hvis fløyre I førjon skulle ikke se at arbeider vi psykiatriene og kanskje fokusere med det som ørsner som at det oi, så det også nekv som skulle ha mer vitan og nevnte det her vi at komme inn og utbyggvinsjene. Det var Bjørk som nevnte det at hun kom inn og greia fra av sjukkertafrøy. Ja. Det kan være at hun grunnt av landet, men også gransking och imiska vänningar som folk kunde täcka eller skoj som de kunde täcka antingen med att läsa eller stötta sig till utbildning så att det faktiskt också kunde arbeta I primärgården vi tar imon som är blivit stabil som jag kunde nämnde så vi tar öliga tydningar Michael och ett som vi må minnas till det följer en utgärde så det tar lika en öliga stor arbete och kunna skapa en arbetsmarknad som är spännande så snart att Imisk slå av lacknon öts och tar familj vill komma I över tillfälliga bikva och här lite öland när tattor ut utan ska för in I det nu nämnde Torron allt som det görs för att få att som hela familjehem det må vi göra det är så grundstrukturer och så det heter att vissa
psykiatrien særlig utsett, eller det ett som förrjun særlig vi må fokusera på, så må vi nok bäge uppraffa särlagna puljerna och så kanske marska. Jag då inte säga akkurat, men det en så stor mynd som ska räka imskslö av utbyggning och namnsfröingar och salarfröingar och Anna. Så hur ska jag säga det här till den där vitanen och att vi skulle på några mått få detta samhälle vara så mycket avvärt att det är här man vill arbeta hvis man vill arbeta med psykiatri. Ja, och välja ta fast. Och ADHD och tillukta. Och vi måste så politiskt vara vitla lofta omkring sådana planer till vi är ju inte fackfolk. Vi får inte att göra handaplanen. Men vi måste söka han för och han har gjort mening för att vi skulle omräfesta och rakstre för att kunna fokusera på att det viktigaste tingene. Det ser ut som om vi klarar att lösa också det här så blir det kanske minne självskian, minne svöntroblegar, minne akkurst att hur som vi halta öliga äckligt i akkurat samhället. Ja, nu sitter det till chefen men kvar har vi så sagt vi kan ta skila gott att skilja selatan på dina Jag har ångest sagt att det var skilla gott att göra det men vi känner fortfarande över kontrollen och vi får själva det hitcha in i alla de här kontorna här som med andra hetta här blir rakt eller blir rakt eller inte rakt, det vet vi inte akkurat. Nej. Så den processen igång. Ja. Ja. Mhm. Så jag det upp ekon alltså att det här vi gör omkör bättre och få uppbyggt för psykiatrer eller vattenpsykiatrierna. Men så skulle pengarna också vara där så det finns säga puljerna till selakna. Nej, men vi tar väl inte särskilt puljerna. En par av en är färdig in i Rakstren och Landsjukhusen och en par och en liten uppräffästning men till snacka som hänt i fortjärnämnt nu. Jag har alltid att vi tittar efter kvar det enas konto och vi förklaringar och Gusman just och Kuiman just och så vi är i avbjörningar. Vi tog ju till att göra ett eisen vi handlar past. Ser du att det inte alltså det säger inte. Jag säger att en pastor flyttar in i den vanliga Rakstren. Okej. Vi har så vuxen tillsvarande. Vi har en sport om det här, hur det hänger samman. Vi är i ferie, vi är inte kunna säga längt. Och så det som att serlakna puljan. Här är det eisen näka av pengarna, men åpenbart allt för lite. 5 miljoner. Ja. Det näka som vi vittjar och är färdiga vittjar det. Jag stannar och vittjar det ute, men vi är inte ett kvart i enas konto. Vi har ett landstorsfastning inne och nu har vi tesa vitanna och så är vi gör det så säkert och gott som vi kunde. Så det kan inte vi visste så om det stannar 5 eller en halv miljon och att ta i det ändliga urslutet. Det vet inte av det simpla grund att vi inte kan göra till, men jag har alltid vi vittjar att vi står en allvara allt det som vi får oss vi fortsätter nämnt och det gör vi ett eisen vi hettar. Ja. Men jag har alltid eisen att nu nämna Ötland och stora packan att det är eisen väldigt viktigt att vi sett in i hin ändan att listen eller bojlisten inte blir vi att läggas till vid botten och här är det förebyggingen som det ofta är öliga troligt att få pengar till och i huxi eisen om att vi om man kan göra några för som boja medan det boja. Jag vet i Örnland och när det är om så Danmarksdöme ser man några packa och säger att hesa vittjerna eller hesa hjälperna ska du få medan du bojar hvis man praktiskt inte färflär i jöknon på stittertoj. Trots att de vattenpsykiatrierna nu? Eisne, ja. Och allmänna värsta arbetar eisne via omskipa en parstas universum till ett här som är ett gott liv och bein och det bygger eisne på hva hjälp kan man geva bötnon och är det finns en diagnos så kan man sätta in för. Jag nämnde några dömer i Badnaverskatland i eisne så till vi skulle vara ötlom fronten. Akkurat. Det är öliga viktigt. Ja, vi kan gå säga fast att hvis man klarar att få bildpunkt vi på Ylsan och vattenpsykiatrierna så är det inte för vi att det uppe så tar med om vad så kör det så är det pengar i åren. Nej, det har inte skört då. Nej. Jag tar lika nå komma vi där ja, så lite det. Jag tar lika temperatur som det alltså att det du diagnostiserar och allt det men så ska du hör sagt att det är så då diagnostiserar. Kan man så ge och nu är jag minns vad det var. Jo, det var hon Birta. Ja. Så nämnde jag här vi hur arbetsmarknaden i detta år. Och det var så att alltså faktiskt är diagnosen att det ta kunna
stora kapacitet, men det är skikt att det klarar att passas in och ta den kassan som är för det normala. Är det något som kunde görs här för att liksom ett rådgiv arbetsmarknaden till att vara mer rymliga för folk nu? Ja, till en pastor alltså är till samla i bolagen, ja. Till alltså visst det är i overgjort. Så bränner det ut också shorta. Alltså så här var det bruk för när skipan. Nu visst tåren att det var alltid 600 som var i timebon arbetsvirkne och arbetsfrämjande tillstöga och bara två första björk. Okej. Ja. Och ta för folk vi att jag det är ta en alltså är ta finar skipan. Och ta kunde lösa en stor past av två arbetsmarknadsliga pasten ävsnera. Jag råkar med ifall inte mikrofonen natter så det är allt som jag inte nämna. Ja. Det är att hvis det är 4,5% av förhållanden som har varit det så svär det till en 2000 folk. Det är ervärande. Det är så helt extremt stora parster av oss. Ja. Och så stora parster av diagnosen är tjat i enstaka. Jag med vi kommer och trim botten här är 5 som vill ha rakt. Akkurat. Vi känner det? Jo. Och det är det och i Utlund och kvart är vi enast döme och i Utlund är sån här 2000 är det en familj attanför som är akkurat lika viktig som pynast akkurat lika nok. Men som lika som vill glömt i det hela. Akkurat. Särskilt från mentlagen va? Så det är insatser i fjärta familjen som det är absolut det viktigaste. Det är att det vill ta hand om familjerna samstundes. Ja. Det hon är litelen tror det anstaka att komma vidare. Akkurat. Ja. Jag kom tog kan svära på här. Ja. Ja, akkurat. Så det kan ta 2000 folk för som är rakt oss ner. 15. Ja. Jag går primär spårning det är om arbetsmarknaden men du kan kosta svära på. Nu nämnde hon var det ett någon ja. Britt, ja. Jag har vet att jag plantar någon men jag visste det var ej jag lukar mycket. Nu nämnde hon att hon fick inte tilläggas där men det måste någon hoa hem vill det ta vi arbetsmarknaden tilltök och tilläggas där var det ideella och det var gossert här som var jag sent och dröm med natten för till skipanna och här är reisen så som att man kan få hjälp på imiska matar för jag kommer ut arbetsmarknaden. Ja. Så att kunde man kanske hukta efter om det är nog gott. Kommer just att vi är ett arbetsgivare själva till oss det är att det kanske inrättas för arbetsplats mer till för så men det är att upplösningen och som att det fäller i Genekväl som man är som kunde hänvända sig till arbetsgivare det är skikt att det är så nejot att man ska inakra skipan inte öll men idén vi arbetsförmedlaren tilltagning är nettopp det man får en eller fick Arn det blev skåret då fick man också gå lön oavsett om man att man arbetar inte fullt det blev inte hukt efter akkurat och toja men var eisen till att om du brukte 20 timmar på näkas tog 40 eller omvänt brukt 40 på näkas tog 20 det var inte det man talade efter akkurat vi spelar sin ropp nu och det ja han är Jag hade helt klart att vi har bruk för det hitchet och arbetsmarknaden. Jag nämnde också Johanne. Alltså han är inte nog spännande för till dömes kvinnor och så framvägs är snö fjällbrötter. Men hetta vi att hes fölkjen skulle släppa bruka såna orsk och så som hon och öna för ut med dåsen som hon och öna för det. Så var vi nöjt att alltså som har hatta tillvite som är halt faktiskt är kom i och samhället. Tar man ösne bröja sig ut över det som heter arbetsliv. Ja. Och akkurat kvosset det ska göras. Jag tycker vi släsch på att det bättre är vi low. Jag tycker det är öliga när hit vi att han önskar arbetslöjaren eller stjorden eller vad man säger arbetsgivaren som du hade så imisk slö av arbeten att innanför kvann göra vill det vara mer tydligt och på kvann måte man kan vara dynamisk så en växelvirkning mellan rättender och ganska särskilt att vi samskifte och tillvid om och vi ger out i möjligheten och lösningen och dömon gå och dömon. Ja. Det kan så vara ett hotskott att för utvisning framlöp till för arbetsgivare också. Ja, alltså och kommer några dömon om forskjellige slö av tilläggen som Rickard har på folkarna. Akkurat, ja. Andreas? Ja, nu är det exakt om det men det är att få just att det projekt för igång. Ja.
Vi kan bara hälsa dem, hvis de skjer det nu, så gjør vi det vi kommer inn. Ja. Takk for det. Takk for det. Og jeg sier det. Och går vi på det. Ja, det är okej. fint. Nej, till arbetsmarknaden. Alltså ett är sjön till huggborrar men ett är en lokala. Och ofta man ölla värn för tog. Och till dem så har också inte för en lokal som bannar missmål arbetsmarknaden. Nej. Och hvis vi har haft det så har man äsni avlagt arbetsgivaren en tilläggar skilte. Att hon ska lägga arbetsplatser till så att hon är passad till den enstaka som kommer arbeta här. Ja. Och jag har alltid en tvärtrutcha för bra lagt fram till hopplöst att få det djungeln. Men jag tycker jag vet inte hur det är nog stor motstånd mot då alla helst helt man till en nog stor ulla att göra från början nu. Men säker och att det vinner inte inåt. Så det är alltid något man inte heter. Men arbetsgivare är felaj till inte långsamt i to säger vi tar så det faktiskt det att tar så ett allmätligt störst virre och tar folken som kommer ut på arbetsmarknaden som hutte ästen hesar diagnoser som kan ta som kvult och tar yngste faktiskt att man får in och hycker efter skipanne tog att här vill de ästen och i några förum kunna löna folket tog det vi att ha sagt att ett arbete som tar 8 timmar klarar man också på trutchar. Att vi kan man så inte låna dem för fullt hvis det inte är det här. Alltså sådana ting, vi ska man hankas fast i klockan. Så till helt säkert man kan öppna upp för det vi arbetsgivarna. Eller är det så ordentligt samt vi är där just ner om överant. Ja. Och till så att det har vi tutning i samband vi vaxon men absolut är vi botten. Ja. Alltså botten lever inte alltså lever ut botten lever i en familj och ut familjen vill rakt. Och här var väl goda väl engagemang när vi snär hur ska jag familjerådgivning och annat. Så här är det något till på till familjen men till hur såna man må. Det ska det vara mer fokus. Ja, kan man vara fokus om och kanske är det ästni också för lite fokus och vad hjälp man det väl kan få. Ja, akkurat ja. Ja. Final. Ja, alltså det kan kanske vara ett hos att man arbetar kanske inte bara akkord en timmen. Ja. Men jag också östni att det är tutningar på ett arbetsmarknad med östni att utbyggningar skipan som hållt. Alltså det blir ganska långt för folkskolan nu. Ja. Att man kanske inrättar långt ta bäg tas man lärare och te fast man tar så vi är efter en öl ganska ett neurotypiska samfund som vi har. Ja. Men kanske det som har neurodivergens det är ganska starkt innan nej för att de tas med oss att diskutera nu sista veckan och det mer man kan säga kreativa och skapande fast någon till att det ganska huxa mer utanför boxarna. Ja. Så ösne att huxa i tamvada långa folkskolan att få mer kreativa lärargrunnar in och ösne de huxar om vad är uppbyggningar här några mer kreativa handliga uppbyggningar så att ösne att man kan uppbygga sig till att mal ska kunna vara till att man kan stanna så näkva som näkten på en smål så ösne att man kan få uppbyggning innan kanske näka som är innanför sina styrkor. Kanske växla om till ett aktivt sen för att det verkligen en byrå. Ja. Ja. Ja, jag huxar att man först man för att så som den privata arbetsmarknaden kanske tar egna barn, så att den största arbetsgivaren är kanske det allmänna. Och är alltid att den privata arbetsmarknaden ofta sköter det till det så kanske. Där hvis man förutsätter en politik in att allmänna arbetsplatsen är man mer flexibel och röna att täcka hatt för folk som arbetar på en annan mat än det som är typiskt så heter det helt säkert just alla månader. Och som lös också alltså tar man ta sig om badnagar och skolor vi där var en kvar stappa nek för nek badnen i kvar stov vi får lite genomströmgång alltså och mån till badnatalet och det samma gör vi skolaflockan när det var nu är man igång till att göra näka vi badnavarskatlan men vi har försökt någonting ja det är mycket nu ja men det är alltså det är bara sin sånt kanske men det är gott att arbeta är just men vi har ju en kvar korsbötten och göra stora flockar och vi där manglar folk och öchnon och det ser sig självt att det blir rörliga avbjörande för flöjriga bötten och som lös nu tar man om ett revir gör arbetskött det samma gör vi bötten i skolan vi ser att du ska sitta där 45 minuter eller mer du ska lusta och du ska sitta stålen ett ödler liv ja alltså det är att vi manglar ordentligt att komma på rörelsen kassan här som vi bara kör ödla att det är samma band och så skulle det komma ut i hin ändan som en levprodukt alltså ja vi manglar också vägna att tillja ölanek för samflam akkurat
Vi tar skjutmar i kväll, men jag märker ju är allt mer märker att de politikerna som är satt här har tillagna sig en vita i kväll och då så mycket avskärare som att tyvärr att det försöker starta det politiska arbetet framåt. Ja, för dem är ju också. Vi får säga dem tack och ge dem en hand. Ja, jeg vil vekne at jeg er felleie, og alt vi at jeg er, alt nokkere limon, og alt noen stående som bor i køyene, så jeg tusen takk for det. Jeg har det ordentlig flott at det kom her i kveld. Jeg har det helt fantastisk. Og jeg har lukket 3 ting at si helt kjøtt, og nummer 1, jeg ble sin kjøtt, det var skak som man bare skal sette inn av badnepsykiatri. Det familier som avskär som vill ha straktar och hatt reisende för eldre just bøtten. Du kan inte bara färra och diagnosera barnet och så låta resten av rätt. Det är familjerna som man ska ta hand om. Då gör vi alltid tos om att man ska leva en stål som arbetar med alla familjerna och har tvärfaglighet inne, allt från socialrådgivning till sjukhusfrönkar, lacknar till allt. Och tar hand om alla familjerna. Vi vet att det är så allvarligt. Och så var det till nästa. Vi har en fördöme på det här. Man vet vad man ska göra. Tar vi finner CDD, det här blev kanna. Man fick 12 för det, men 1,66% av förunken har CDD. Man får in och skrina i öll. Till minnes vi står längre kö, öll fram och tar prövar. Hatt aldrig eisen vi skulle göra. Vi skulle skrina bød. Vi vet att det är här. Och det är så farligt att hitta för egna brudden upp. Det skyldes att vi plötsligt lägger att det är inne i hödja dem. Alltså det är det. Vi skulle akkurat som bara sudja det. Och så är det nummer 3. Och Tormor han säger nej tack pengar, men vet att det är för vi säger ja tack. Och jag ska fortälja dig om att i fjör sände vi en omsök till fortjärnen med att vi är pastor av Norrland, alltså att det är för Norrland och de har ett samstarfsavtal vid land. De får nekva pengar. Tog att de landene har erfara att felen gör så mycket gott arbete att går ena krona här så fast du nekvar ut i hinändan. Och det är jag som jag kan säga att det är 200 000 som de går in så blev hacka vid 100 000 att vi har just nekfyrda felar. Ja. Och akkurat detta som tittar oss om nu, då vi hade en rastan som att de hade mäknartak och det var en arbetsmarknad och vi hade alla pastor inne och öll var samt och en. Jag vet arbetsgivare vi vill ordla gärna ha det, men vi dors. Vi dors skapa karman. Och Alma var säger men vi har ordlandet och vi får det vi då helt hjälpa dem. Vi då hjälpa dem och det som är så fantastiskt vi och det vi har ett nätverk vi får alla servitan och chips och ska bara omsättas först. Och vi har sökt pengar till det vi får allt. Hade det en lydel uppåt 500 000 loksor så kom vi ha att det rådgivning som hjälper arbetstagarna för in ett arbetsplats. Då vi skilja att hjälpa dem med hur kan vi tillja arbete. Akkurat kvar hjälp ska vi komma. Det här var kvart arbete mäknaran att man hjälper dem till pengar. Så att det snurrar om att man ska klara sig som långst. Och vi kunde också lunch om känner öl av alla så skipan när det är själv arbetsgivare och vi har haft folk i öllorna som skipan här det var nästa. Det var nästa. Jag säger tusen tack för det tid öll. Han där på ju kan här hon vill säkert nästa men alla första vi gör väsen gåver. Det ligger en gåva till dig öll. Du kan kanske gita vad det är. Till bara för att det skulle glömma. Så gör så väl tusen tack för det.